Nej, för fan är du, jag är nere. Nej, men va? Vad gör du där under sängen? Jag monterar på nya stötdämpare där, du. Jaså? Nej, jag försöker laga den. Vad är det för fel på sängen nu då? Ja, det sjönk ihop nu. Jag satt mig på hörnet där så kapsejsa hela kalaset. Vad säger du? Ja. Nej, jag tycker den verkligen är helt okej. Ja, den är helt okej. Jag har lagat den, säger jag. Jaha. Jag la ett par böcker under där. Böcker? Ja. Vadå för böcker? Ja, du, vad hette de? Modernt trålfiske och torskens utberedningsområde. Åh, oh, det är mammas. Mammas? Var inte mamma lite konstiga läsvanor? Jag tror hon läser deckare som alla andra gamla tanter. Ja, men det vet ju Henning. Mamma älskar fisk. Jo, jag har lagt märke till det, du. Ja, bara om du inte kommer hämta de där stötdämparna så. Brr, då är vi torsk, du. Ja. Du, är apropå torsk, ja. Titta på markisen. Ser du vilket hål? Ja, usch, du. Nu har jag tittat på den, det hjälpte inte. Kan du inte ta och ringa någon som kan laga den nu? Jo, visst, men det kommer ju inte bli billigt. Vet du vad killen skulle ha som var här och lagat tvättmaskinen? Nej. 370 spänn, du. Uffa. Han har inte ens på sig kepsen. Du, betala inte. Ring till konsumentombudsmannen. Ja, vad tror du han tar? Åh, oh, tänk om vi kunde skaffa en elektrisk. Man bara trycker på en knapp så svisst åker den upp. Sablar i helskotta. Herregud, vad är det du babblar om hela tiden? Nu är det sängen. Markisen, älskling. Du, kaffet här, det luktar ju apa. Nej då, det är inte kaffet. Det är mjölken. Kylskåpet har lagt av. Det också. Har vi ingenting som funkar här i huset längre nu? Sängen, tvättmaskin, kylen, frysen, markisen. Ja, men jag gör så gott jag kan. Men du vet, allting kostar ju pengar. Ja, men Sissi lilla, jag kan inte ge dig mer pengar nu. Nej, låt bli då. Kom bara ihåg att det inte är jag som klagar. Jag dricker snällt mitt kaffe, ja. Gör du? Oh, nej, det gör jag inte. Du, jag spenderar en helsikes massa pengar varje månad på att hålla det här flytande. Firman går på kryckor. Ja, men skaffa en rullstol då. Du, fan vet hur du ska gå på styrelsemötet idag, du. Det kommer gå jättefint, ska du se. Du, när du har hållit ditt stora tal, då kommer allihop att vara inne på din linje. Ja, min linje har de varit inne på länge. Den går ut på att vi ska klara oss från konkurs. Nej, är det så illa? Ja, jag tror inte att du fattar det här, Sissi lilla. Vi har lågkonjunktur i världen, förstår du. Vi har tömt vartenda konto som finns, du, och några till. Vi står inför det fullständiga ekonomiska sammanbrottet. Nej, men oj, jag är stackars liten. Men du, jag måste nog ha lite pengar för det. Jag håller på här, du. Det har kommit lite nya räkningar nu igen. De ligger där på skrivbordet där. Jo, tack du, jag ser dem. Det här är ju inte... Gud i himlen. Herregud i himlen. Ja, jag tog inte fram dem igår. Jag ville inte förstöra kvällen för dig. Nähä. Det var väl omtänksamt? Ja, verkligen det. Du har inte precis förgyllt mina morgontimmar. Du, så här mycket får inte ens en gång min fru, du. Sa du någonting, älskling? Nej, det var ingenting. Tänk, jag tyckte precis du sa något om din fru. Ja, jag har faktiskt fått skära ner på Maggans hushållspengar, du. Nej, stackars kvinna. Hur klarar han det? Ja, det går alldeles utmärkt. Det är bara det att maten blir ju därefter förstås. Det är ju tur att man inte är hemma så ofta. Du, Henning, om du inte slängde ut så mycket pengar på andra kvinnor, då skulle du ju få mer över till din lilla fru. Jaså, det säger du? Ja, det är det. Ja, det låter lite konstigt bara när det kommer från dig, du. Hör du, vet du vad du saknar, Henning? Ansvarskänsla. Men sluta upp och hacka på mig nu. Det har väl nog av hemma. Du, apropå hacka förresten, vill du att jag ska ta med mera ägg nästa gång? Åh gud, ägg. Vi kommer snart att se ut som ett par ägg här. Kan du inte ta med en liten kyckling någon enda gång bara? Det är inte du klok, du vore ju att tära på kapitalet. Jaha, hur många hönor har du då? Fyra? Ja, Ronja, Ida, Pippi och Skrollan, du. Och så lilla Emil får vi inte glömma. Den där lilla Emil kan du väl nacka och leva förutan. Ja då, jag kan men inte de andra. Förresten så sa du att du gillar ägg. Ja, det gör jag i måttliga mängder så. Ja, det är i alla fall bättre än all den här förvaskade fisken du envisas med att proppa i mig. Fan nu, jag trodde du gillar fisk. Ja, det gör jag i måttliga mängder. Men du köper ju inte i kilo, du köper ju i stim. Nej.
Ja, men den där måste ju kosta en förmögenhet. Åh, du, jag lägger inte ut 5 öre. Det är mamma som tar med sig all fisken. Jaha, hit. Kan du inte ta och äta upp den också då? Jo, visst. Vill du inte skada mig lite omväxling i kosten här? Okej, vad vill du ha nu på onsdag då? Du, på fredag får det bli. På onsdag fyller Maggan år och det kan jag bara inte missa. Nej, okej, fredag. Kan du inte göra såna där vitlöksmarinerade lammkotletter? Vitlöksmarinerade lammkotletter, vad det är. Ja, det är härligt. Och så kan du väl ta och skriva ner receptet till Maggan också. Va, inte nu väl? Jo, om du vill ha mig kvar i livet du. I måndags rör du till någonting alldeles för jäkligt. Sätt igång och skriv. Vad är detta? Jag trodde du hade bråttom. Nej, det är ingen få. Du, vänta lite, nu går den här rätt. Här går allt rätt, du. Ja, nu är det den här fan som går efter igen nu. Nu har vi fått in japansk tid på den här. Oj då. Ja, den här hoppar mellan all jordens tider. Men Stockholm, det vill den aldrig visa. Nu får jag ta Japan och så får jag lägga till 9 timmar. Nej men älskling, det är väl ingen katastrof? Ja men jag får ju slita som ett djur för att marknadsföra de här förbannade klockorna. Ja. Ja, och det enda de visar är tiden i Japan. Ja du. Du, den är analog och digital och stoppfyr och alarm och fan och hans moster. Men rätt tid, det går inte. Nej men lilla gubbe, vad är det? Och ikväll har Maggan hotat med ungersk gulasch. Det här kan ju sluta hur fan som helst. Nej hörru, nu får du ge dig. Sissi lilla, har du funderat på det där vi pratade om? Vadå? Att jag skiljer mig och vi gifter oss. Nej, tack du. Jag har varit gift en gång redan. Det räcker så bra, så tack ska du ha. Tack ska du ha, du. Men det var ju med förbannad gangster och hans vänsterprassel. Ja, just det du. Men det här är ju i alla fall en annan sak, Sissi. Jag älskar dig. Ja, visst, och jag älskar dig. Ska vi då förstöra alltihopa och gå och gifta oss? Nej, du. Så varsågod min älskling. Receptet. Tack så hemskt mycket du. Kan jag i alla fall inte få flytta in här? Nej men hör du. Jag tror inte mamma skulle uppskatta vårt lilla arrangemang här. Mamma. Jag kan väl ta ett snack med henne. Henning lilla. Du fattar inte att mamma är fruktansvärt gammaldags. Jaså, jag tycker hon verkar väldigt modern när det gäller sprit. Du. Ja. Hon säger inte nej till ett litet glas någon gång. Nej, mina små glas. Och så tar de med sig några väninnor hem då och då. De verkar inte spotta glasen de heller, du. Nej, det gör de inte. Du, jag betalar gärna för oss, men jag kan ju inte hålla hela Östermalms pensionärsförening med drinken. Jag ska försöka prata med henne om det. Ja, tänk om hon dök upp här på en av mina dagar. Ja, vadå? Då säger jag bara att jag måste arbeta. Oj, hoppsan, som vadå? Privatsekreterare. Jag säger att jag har en väldigt krävande chef. Som förväntar sig att jag ställer upp 24 timmar om dygnet, va? Men herregud, nu är vi där igen nu. Vad är det nu då? Ja, det är den där förvaskade parfymen. Så fort du har den på dig så... Så vill du att jag ska ta av mig, ja. Ja. Vi går och lägger oss igen. Nej, stopp nu, vänta. Styrelsemötet ja, då? Ja, det är ingen fara med det. Jag ringer om en stund och säger att jag är försenad. Hur lång stund då? Ja, det beror väl på dig det. Va? Nej, jag menar det beror på sängen. Kom nu. Nej, men snälla, vänta lite här nu, älskling. Ja, jag känner dig. Du kommer att somna om. Jag sätter väl min alarm här, du. Den där? Ja. Åh, herregud. Då vaknar vi inte förrän i Tokyo. Vakna, älskling. Jag visste att du skulle somna om. Du kommer för sent nu, hörru. Fan i helvete, hur mycket klockan? Snart 10. 10? Det är inte så farligt. Nej, vad vill du ha till frukost då? Nej, just det, du bantar. Det hade jag glömt. Ja, du är en riktig liten hetsjärna, du. Tack. Men resten gillar jag. Kommer du ha puss idag? Jag ska i alla fall ha frukost. Kom igen nu, Karin. Åh, Gud i himlen. Att alla karar ska vara så kärlekskranka på morgnarna då. Alla? Va? Sa jag alla? Ja, tyckte jag det. Det kan jag inte ha sagt. Ja, jag menar alltid förstås. Ja, du pratar, du lilla stumpan. Oj, oj, oj. Vad är det? Hörde du att jag glömde ett par böcker här förra veckan? Ja, det gjorde du, ja. Det var inte alls bra, förstår du. Men mamma, hon hittade dem på en gång. Hon undrar ju vem det var. Då ska jag ta hem dem. Nej, det ska det inte alls, det ser du. Det är de som håller upp sängen här nu. Varför fel på den då? Tänkte, vet jag. Den bara sjönk ihop papp och så tog jag de där böckerna och pallrade upp med. Men du kanske kan laga den, du som är händig. App,
Det är bara muttrarna. Jag tar min skiftnyckel nästa år. Ja, vad bra. Du förresten, det var en annan sak också. Markisen, titta. Den ser inte så pigg ut än. Nej. Ska jag ringa efter någon då? Hur tokig, det kostar ju skjortan. Ja, den där killen tar säkert 1500 spänn bara för att komma och titta på den. Nej du, det fixar jag. Ja, så där säger ni alla. Tid. Lita på alla. Var det inte jag som fixade skruvar kanske? Nej, det gjorde jag. Jo, det gjorde det. Men det var inte till mig. Nej. Vem tar med skruvar nästa gång? Skruvar kostar skjortan för sig. Jag ska bara fixa Greta spaljer först. Hon tjatar häcken av sig, vet du. Ja, hennes rosor, de hänger och dinglar hur som helst i trädgården. Ingen ordning alls. Nej, det är samma här vad det dinglar du. Ja, verkligen. Alltså? Men jag vill inte säga något. Och den där trädgårdsmästaren vi hade för sig. Han bytte jobb. Han gick in i rivningsbranschen. Så? Ja, det kommer gå skitbra för honom. Om han övar sig på våran trädgård. Sist 232 Staffan. Henning! Du trodde du kan ringa lite senare. Nej, det är bara det att mamma är här just nu, ser du. Det är Henning! Henne, mamma! Det är mamma! Du, vänta en sekund bara. Äklars också. Du, jag stänger till dörren här så att mamma hör hur det sjunger och har sig här i duschen, va? Henning? Ja, hej. Nej, det var bara mamma. Ja, hon undrar vem det var. Jag sa det var markiskillen. Ja, du förresten, han har gett mig en offert här nu. Ja, 1500 spänn. Ja, men det är inklusive skruvar då alltså. Ja, vadå då? Skruvar kostar skjortan nu för tiden, ser du. Ja, visst, vanliga skruvar, ja. Ja, inte av guld, är klok. Nej, men snälla du, det är ju tisdag. Det vet du ju, älskling. Du kan inte komma på tisdagar. Va? Nej, men du går ju på diskot med mamma. Ja, men hör du bara snäll gossen nu, vänta tills det blir din tur. Ja. Tipsa är klar med mamma, just det, ja. Vadå? Imorgon eftermiddag? Du, vänta lite, det kanske ordnar sig. Älskling! Älskling! Ja, är det? Du, hur dags kommer du imorgon? Ja, vadå då? Det är mamma här. Hon undrar om jag kan gå med lite på NK på eftermiddag. Går jättebra, jag kommer för klockan 6. Ja, bra då. Pussi, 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 pussi. Ja, pussi, pussi. Ja, det går fint du. Bara du ute till 5:30. Pussi, pussi, pussi. Åh. La da di da da. Jaha, då blir det ägg avgår 17:30. Fisk ankommer 18:00. Så. Jag har gått upp igen. Gått upp? Hur mycket då? 6 kilo bara. Nej, men gud i himlen, det är ju mycket. Nej, inte vad det du äter här i alla fall. Nej, det är hemma. Det är Greta, så det är hennes sillbullar. De är inte av denna världen. De är rena himmelriket, förstår du, med skirat smör. Kommer inte jag hit ett par gånger i veckan skulle jag se ut som en spärrballong. Nej, men usch, det vill vi inte. Men du förresten, apropå spärrballonger och sånt där, så var det en sak. Hushållspengarna, du. Hej, du. Fick inte du i förra veckan, du? Fick jag? Jo. Nej, snälla Allan, det måste ha varit Greta. Ja, då måste vi nog prata lite om det här, för Greta du, ni får ungefär lika mycket, förstår du? Så? Ja, hon är ändå 2 stora grabbar i maten. Ja, vadå då? Jag är ju mamma. Ja, hon måste äta som en tyngdlyftare, hon. Nej, fy Allan, du får inte vara så där elak mot mamma, hörru. Ja, men kärringen går ju för långt. Hon röker som en skorsten. Och skjuter i sig 4 helrör vodka i veckan. Det är hårda tider. Fiskeribranschen är inte vad den har varit. Det har den förresten aldrig varit. Och nu
Nu är den sämre än någonsin. Varsågod älskling, papper på allt. Jag litar väl på dig. Nej, jag vill att du tittar på räkningarna, Allan. Du, det är klart vi skulle kunna få in mamma på en anstalt. Om du verkligen tycker det alltså. Va? Jag har ingenting emot din mamma. Det är bara det att det är hårda tider, förstår du. Ja visst. Och det är en mun till i maten. Titta här. Det är inte bara vodka, det är champagne också. Ja, det var mammas namnsdag. Vi bjöd in några stycken här, det var jättetrevligt. Hela Östermalm. Åtminstone hela Övre. Sex paver. Har ni badat? Nej, det har vi inte. Vi har två flaskor kvar där ute, men okej. Ska det vara på det viset, då kan jag betala själv. Har inte din mamma någon annan inkomstkälla utöver mig? Du, Allan, när pappa övergav mamma så stod hon där, stackaren. Totalt utblottad. Men okej, vi ska inte ligga dig till last. Jag går och säljer lite av mormors juveler, så är det bra med det, sen punkt slut. Ja, men för att vara en människa som inte har några pengar så gör hon av med rätt mycket. Ja, det gör hon förstås. Ja. Men du vet, det är inte lätt att förklara sånt för en gammal människa. Nej, det är hårda tider, säg det. Vi får alla dra åt svångremmen. Och nu för tiden finns det flera fiskar än det finns fisk. Säg det. Vet du vad jag brukar säga till Greta? Vi får hålla igen, brukar jag säga. Jag har hennes mamma också ta hand om. Hur tror jag klarar det? Ja, säg det, ja. Ja, och hennes tre bröder. Och deras familjer. Det är ett jävla gäng det. Så en sak är att du är alldeles för snäll, Allan. Alldeles. Du borde ju inte låta folk utnyttja dig på det där viset, hör du. Så där i pennan, varsågod. Ja. Yeah. Nej, jag tänker på, förstår du, hur många som jag försörjer. Fan, skulle det hända mig någonting, då skulle hela välfärdssverige gå åt helvete. Ja, det tror jag, min lilla gullklem. Oj, oj, oj. Du, vänta lite. Du, det där ska vi spara till ikväll, det sa du ju själv förut. Du tror inte att ni kan få in din mamma på någon någonstans? Jo då, det går säkert bra. Men det kommer inte bli billigt. Ska jag undersöka det? Ja, gör det. Du tror inte länkarna har något. Du Sissi, jag ska bara ta och slå en snabb signal till Maggan nu. Lilla gubben, nu får du skynda dig. Klockan är över 5:30. Vill du ha någonting att dricka? Nej, tack. Jag lagar kaffe här. Ja, jag tar med en här nu. Gör du det nu igen? Jag börjar dricka ganska mycket på sista tiden, va? Bekymra dig inte om mig. Du tar ögonen på lilla mamma istället. Hon klämt i sig hela här, du. Ja, hallå Maggan, det är jag. Ja, var fasen håller du hus någonstans? Alltså hönshuset. Ja, säg inte det du Maggan, det är katastrof nu. Har inte skrollan värpt än. Ja, men jag får ta ett snack med henne när jag kommer hem, hör du. Jag börjar inte nu igen Maggan, jag har haft en jäkla dag här på kontoret. Jag vet att du fyller år, jag har inte tänkt att smita från festen. Nej, gör det Maggan, gå tillbaks till hönshuset. Adjö. Du... Du kan ju ta och lägga någon av mina golfbollar under skrollan nu. Det kanske piggar upp minnet. Adjö. Ja, men typiskt. Nu har den där förbannade kaffebryggan totalt kalkat igen. Ja, det drabbar oss alla. Oh. Brukar man inte lösa upp sånt med ättika? Kan du inte be mamma laga den? Mamma? Ja, hon lagar ju dammsugan. Ja, just det. Det gjorde hon, ja. Ja, det gjorde hon, ja. Ja. Hej då. Hej då. Puss. Ses vi på fredag nu? Ja. Jag räknar minuter. Ja, jag miss. Jäklars. Vem kan det vara? Ja, det måste ju vara mamma. Du, tror du att du kan smita ut köksvägen istället? Du, vänta lite nu. Det här är ju ett alldeles utmärkt tillfälle för mig att få prata med henne. Nej, det är det inte alls, är det? Inte? Nej, så. Fort iväg nu med det. Hej, hej. Puss, puss.
Gud, vilken överraskning. Och Lotta, titta vad snygg du är. Ja, det är du som är snygg. Alltså, jag känner mig fruktansvärt vis idag. Nej, men Lotta, lilla, jag tror bara inte det är sant. Du vet, jag skickar massvis med julkort till dig. Allihopa kom tillbaks. Adressaten okänd. Jag började nästan tro att du var död, Lotta. Nej, vi har flyttat till Skåne. Trelleborg. Ja, men du ser, då hade jag inte så fel då. Ja, jag slutar skriva när du och Harry stack till Sydamerika. Åh, vad synd, Lotta. Du vet, det blir ju inte långvarigt. För mig alltså, när vi har separerat. Nej, vad tråkigt. Ja, jag vet inte det. Du vet, det var en riktig skurk. Vad säger du? En skurk, säger jag. En riktig gangster, du. Nej, på riktigt? Ja, visst. Bedrägeri, förskingring, väpnat rån, mordförsök. Nej, inte på dig hoppas jag. Nej, inte på mig, men på en god vän till oss, förstår du. En underbar kille. Sån här karateexpert, vet du. Stenrik dessutom. Och sen då så skulle han skoja lite med mig och visa ett av sina senaste knep så här, va. Och just då råkar ju Harry komma in, förstås. Åh, jag förstår. Så ut med honom genom fönstret, bara sjunde våningen. Blev han sårad? Djupt sårad. Förstår du väl? Nej, men berätta nu lite här. Hur är det med Sten då? Du, är han fortfarande veterinär? Ja, det är han. Hör du, jag fattar inte. Hur hittade du mig på den här adressen? Nej, ren naturen. Ja, du vet Gittan. Ja. Hon gav mig din mammas adress i Malmö. Och hon sa var du bodde. Har du Sten med dig? Nej, inte nu längre. Ja, vi hade sällskap hit upp. Ja. Och så igår kväll så började vi gräla som vanligt. Oh, nej. Nej, det var droppen. Jag bad honom fara och flyga. Va? Utan dig? Ja, jag tror inte han märkte någon skillnad. Han är långt in i dimman. Oh. Ja, du känner väl Sten? Ja. Nej, han har försökt att sluta dricka. Men nu en drink och han trillar dit. Nej. Är det helt slut nu mellan er den här gången då? Slutare kan det inte bli. Nej, men Lotta. Har du någonstans att bo nu då? Ja, jag tänkte ta in på hotell. Nej, men Lotta, nu skojar du väl. Du ska ju bo här förstås. Hos mig. Nu ska jag ge dig en liten stärkande drink först och främst. En liten konjak vill du ha, va? Åh, tack hemskt gärna. Åh, men vilken underbar våning, Sissi. Ja. Åh, hur länge har du bott här? Ja, du, vad kan det vara? Det är väl en 3 år sådär. Du vet, jag flyttade in strax efter att jag hade träffat Allan. Varsågod. Tack. Så du är omgift? Nej, ja, inte direkt. Vi är bara vänner, så det. Ja, sådana vänner skulle man ha. Ja, du förresten. Om du stannar på dagar, då kommer du få träffa en annan liten vän. Och vad kul, vem då? Henning. Vad säger Allan om det? Nej, han vet ingenting om det. Va? Så de har aldrig träffat? Nej, gud i himlen, det hoppas jag de aldrig gör. Ja, men Henning och du... Ja. Och Allan och du... Ja, då, jag är med båda två. Fast aldrig samtidigt, Lotta. Nej, men gud, så spännande. En ex-gubbe i Peru och 2 killar här. Vem betalar hyran? Båda två. Hur tror du annars jag skulle ha råd att ha så här högt i tak? Ja, du måste välta dig i pengar. Ah, nej, du vet, de har ju sina fruar också att tänka på. Ja, det blir minsann inte mycket över till en sån där liten lyxpartikel som mig, vet du. Får du aldrig dåligt samvete när du tänker på fruarna? Nej, du vet inte alls min stil och gå omkring och förstöra andras äktenskap. Men de med dig, båda två. Ja, alltså du, bara för en kille åker taxi då och då, så behöver han väl inte göra sig av med sin bil. Och sen förresten så har jag ju redan en man. Och det räcker mer än väl för mig, så du. Ja, men hur håller du dem isär? Gud, det var inte lätt. I början, vet du. Oj, vad trassligt. Men så kom jag på den här briljanta idén. Med mamma. Väldigt fryd. Och mycket, mycket gammal. Haha, din mamma! Nej, inte hon. Inte min mamma. Du förstår, det är en uppdiktad person. Alltså en låtsas mamma. Hur som helst, du förstår. Jag har fått både Henning och Allan att tro på. Att hon är så pryd och så gammaldags. Så hon skulle dö om hon visste att jag levde som jag gör. Förstår du mig? Och det funkar. Jaha då.
Än så länge, tack och lov. Du vet, hela mitt levande, det hänger ju liksom på det. Hoppar en av så rasar hela systemet. Ja, för mig har allting redan rasat. Ja, jag undrar vad som hände med Sten. Du Lotta, vad är det som händer med alla karar? Det kanske var mitt fel. Snack Lotta, titta på mig. Gick och gifte mig med en riktig charmknutte. Och vad händer? Inte var det väl jag som gjorde honom till brottsling? Och inte var det väl du som gjorde Sten till en suput? Nej du Lotta, tro mig. Anlagen, de finns där redan i vaggan. Du vet, kara är som brödrostar. Krånglar de så är det bara att skaffa ny med samma. Ja, du borde ju vara expert vid det här laget. Karar finns bara i en modell, standard. Du vet, de har ju inte alls våran förfining och lyxutrustning, va? Har du aldrig tråkigt? Nej, gud, nej, det hinner jag inte, ser du. Ja, det blir väldigt mycket dubbeljobb. Ja, just det förresten. Nu är det snart dags för kvällsskiftet här, ser du. Men är de generösa? Ja, då. Med tanke på att de har fruarna också så tycker jag det. Ja, då måste det vara bra med två kunder. Va? Lotta, lilla gumman. Ska vi sitta och bli vulgära i salongen här? Du sa ju att du hade två. Ja, det var inte antalet jag reagerade på. Det var ordvalet. Kunder! Du vet ju, jag älskar Rinna. Det är lite skillnad. Ja, men det är två karar. Ja, vadå då? Det vet ju inte de någonting om. Du, jag ska säga det. Jag hade klarat mig bra med en som alla andra. Om inte tiderna hade varit som de är. Oh, du vet, en kvinna i min ställning får minsann vända på slantarna. Ska du ha lite kaffe nu då förresten? Ja, tack hemskt gärna. Ja, den här kaffebryggan där ute, den är trasig. Så jag får försöka diska en kastrull då. Oj då, men hjälper aldrig dina älskare till. Aha, bortskämda sina båt i flyvare. Vem då, vilka bortskämda? Herregud, hej. Hej, hej. Vi pratar om äkta män här, hennes och min. Lotta, det är min vän Allan det här. Allan, det här är min väninna Lotta. Hejsan. Hejsan Lotta. Vill du också ha en kopp kaffe? Nej, ja, det skulle vara en kopp då. Jag måste till Nynäshamn först. Det är en trålare som har gått på grund. Åh, här är middag. Åh, tack älskling. Nej, vad har vi här? Oj, oj, oj. Skiftnyckel som är så gott. Ja. Jag tänkte laga sängen där inne så du ser ingenting annat där. Jo, titta, kolja! Det är en torsk. Ja, vad roligt med lite omväxling då. Ja, just det, alla förbannade omeletter. Ja, du vet, mamma hon gillar ägg hon. Ja, hon värper dem antagligen också. Ja, hörni ungdomar, sitt nu ni här och småprata lite så går jag ut i köket. Och så undviker vi alla ömtåliga ämnen då, ja? Ömtåliga ämnen? Ägg? Nej, moral, män och mammor. När kom du? För en stund sen. Varifrån? Trelleborg. Hopp. I Skåne, längst ner. Vet jag väl var Trelleborg ligger? Ja, då så. Han var ju varit som ung. Så länge sen. Jo, när jag gick på Sydamerika låg han en månad i Trelleborg med bruten axel. Nej, stackare. Propelleraxeln. Så
du är sjöman. Före detta. Och nu? Jag sysslar med fisk, jag köper och säljer. Ja, men då har du ditt på det torra. Hur länge stannar du? Ja, ett tag. Sissi sa jag kunde få bo här. Gå bra. Sissis vänner är mina vänner. Ja, tackar. Har Sissi berättat om oss? Ja, visst det har hon. Så du känner Sissi väl nu? Ja, sen vi var små. Sissi är som en syster för mig. Känner du Sissis mamma? Ja, det gör jag. Det är ingen glad lax, det är inte. Jag vet inte det, ja. Skenhelig typ. Det är mycket psalmsång och sånt där. Men inte fan hjälper det. Mot vad då? Tragisk historia. Kände du Sissis man? Ja, lite grann. Hemska Harry, galen jävel, bor i Peru. Mest ut och in för honom. Va? Är på kåken. Ja, Sissis mamma tror alltid frid och fröjd. Din man då? Ja, han är veterinär. Veterinär? Det är ett fint yrke, det är ett kall. Måste vara en snäll människa det. Mot djur, ja. Inte mot dig. Han skulle gilla mig bättre om jag gick på alla fyra och bräkte. Haha! Men du, då skulle han gilla Sissis mamma på något helvete och hålla sig upprätt. Så, nu är det klart. Du, ta inte med mycket saker nu, älskling. Men det är bara tjafsa på mig, lilla gumman. Jag har bara två svagheter, den andra är socker. Ja. Försöka få honom att dra in på sötsaker, vet du. Jag förstår. Nu spillde jag på mig. Åh, vilken tur att man PTV. Och jag som inte har någon nästuk. Nästukar har vi fullt in i byrån, älskling. Du tar en åt mig. Ja, men du har ju själv nyckeln. Ja, visst, ja. Jag måste låsa in alla mina saker i en låda. För att inte Sissis mamma ska hitta dem. Jag är inte här. Officiellt alltså. Ja, men han var faktiskt riktigt gullig. Ja då, titta nu glömde jag kakorna. Du, vi vill ha en kaka, Lotta, va? Åh, om, jag är hungrig som en varg. Jag har inte ätit sen i morse. Nej men gumman, varför sa du inget? Kom in ut i köket så fixar vi en omelett. Ägg har vi massor, ser du. Gullig. Sissi! Sissi! Henning! Du, jag glömde Maggans födelsedagspresent i byrålådan. Jäklar! Nynäshamn, tack för kaffet. Och du, var rädd om fisken. Henning! Herregud, ett sånt bökande. Du ringfan hoppar ner bakom sängen där. Nej men, märkte du ingenting? Jo, lite damm du. Ja, det är den där förbannade dammsugaren vi köpte. Tänk att du och Maggan är precis likadana, du. Ni bara tittar på en pryl så faller den i småbitar. Oh, Henning, lilla, du kan inte komma på det här sättet utan att ringa först. Tänk nu om mamma hade varit här. Ja, ja, men nu sa du till mig igår att hon inte skulle komma förrän ikväll. Gjorde jag? Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde jag. Ja, vad bråkar du om? Sissi, har du... Oj, oj, titta. Det är min väninna Lotta. Hon bor i Trelleborg. Lotta, det är Henning. Hejsan, Lotta. Hej, hej.
Ja, vill du ha en kopp kaffe? Nej tack, du, det hinner jag inte. Åh, det hinner du. Nej, jag måste hjälpa Maggan med hennes födelsedagskalas nu. Halva är Lidingö på ingången. En liten kopp kan du väl hinna? Så du kan bekanta dig med Lotta här. Ja, Sissi, hon har pratat så mycket om dig. Ja, så, det har hon. Ja, lugn, hon vet allt om oss, du. Jaha, ja, då så, då kan jag ju ta en öl då. Ja. Åh, oh, wow, vilken goding! Var hittar du honom någonstans? Åh! Oh! Vad är det du nästan? Aj! Jag bröt benet, du! Bröt benet? Hur i hela fridens namn kunde du göra det? Hur i hela frid jag halka på någon jävla fisk? Ni får hjälpa mig in i sängen. Oh, nej, det hinner vi inte. Hinner vi inte? Ja, innan du ska hem menar jag. Ja, men jag måste lägga mig, säger jag. Ring 90 000, är du snäll. Nej, men vänta lite för guds skull. Hörru du, tänk efter för dig nu. Maggans party idag. Det är rena katastrofen. Nej, men det kanske blir riktigt trevligt. Ja, tack så hemskt mycket. Det tror jag säkert, men jag tänkte på benet. Ja, då går vi ut igen. Hjälp mig upp nu, men försiktigt. Ja, men herregud. Du får försöka få hit jourhavande, du. Jourhavande? Tror du han kommer hit för en sån bagatell? Bagatell? Benet är av. Undersök honom du, Lotta. Oh, aj, lite försiktigt om jag får be. Jag tror vi måste ta byxorna först. Det tror jag inte alls att vi måste. Spänn av! Spänn av, tack för tipset. Vet hon vad hon pysslar med henne? Ja, det är klart. Hennes man är veterinär. Ja, vi måste kolla så att det inte är brutet. Oj! Vad är det nu? Ja, vad är det nu? Jag tänkte om det inte är brutet så är det synd att bryta av det. Just. Det är så där gör hennes man med varenda kossa. Ja. Tackar då fan för att mjölken är dålig nu. Ja, det här är bara en liten spricka. En liten spricka, vi tackar för diagnosen. Ja, har du något att lägga om? Oh, det finns fullt där ute i badrummet bara. Du älskling lilla, du måste till sjukhus med det där. Ja, men sjukhus är det absolut värsta jag vet. Och hem då? Det är ännu värre. Du vet, Maggan tål inte sjuka människor, speciellt inte när hon fyller år. Ja, men du kan inte stanna här, förstår du? Varför kan jag inte det? Därför att mamma kommer. Ja, men låt tanten komma nu då. Säg att jag var markiskillen och att jag ramlade ner från balkongen. Åh, vad får ni det? Ja, men just nu är jag fullständigt fan i den där skenheliga ginsvampen. Hallå där, det var inte snällt. Hon dricker inte gin, du. Nej, förlåt du, vodka svamp ska det vara. Ja, hoppas du ber om ursäkt om du någonsin träffar henne, du. Ja, risken är väl att han gör det. Ja, det har du rätt i, ja. Jag går ut och försöker få tag på henne, ja, på en gång. Så har vi det gjort, ja? Alltså, om du försöker så kan du nog gå. Gå? Ja, med käpp. Ja, tack så mycket, varför skulle jag gå? Ja, du ska ju hem. Ja, men jag kan inte gå, speciellt inte hem. Och speciellt inte i det här tillståndet, du. Hallå, ja? Är det handkontoret? Ja, goddag. Ja, det är så att jag har ett litet meddelande här. Till Allan Ström. Ja, vadå? Har ni ingen penna? Jag har ett ögon, ni ska se när jag kan hitta en då. Hallå? Ja, men försök att hitta en pennstump. Ja, det är viktigt det här nämligen. Ja, tack, jag väntar här, ja. Tack. Ja, men din fru måste väl undra vart du tog vägen? Ja, det gör hon säkert. Men då får jag ta och ringa till min fru och så får jag säga att jag har brutit benet och jag ligger på sjukhus. Ja, ja, men då kommer hon kanske att hälsa på. Hälsa på, ja. Det ska i så fall vara för att bryta av det andra benet då. Ja, känns det bättre nu? Nej, det känns inte riktigt bra det här, Lotta. Jag vet inte vad... Kan du inte fluffa till kuddarna lite, du snäll? Åh, aj! Lite försiktigt kan... Aj! Vad är det? Ja, tack du för tillfället. Mm. Va, det skulle vara gott med någonting att dricka förresten. Ja. Den där kan inte vara någon vidare kul att ha i sängen, va? Va? Vad menar du med det? Alltså, man håller på. Hallå? Nej, har ni hittat en krita? Ja! Underbart! Ja, men då sätter vi väl igång med skriven nu då? Ja, så dikterar jag. Då börjar jag nu. Mor sjuk. Punkt. Kom ej hem. Punkt. Ej! Det ska vara så, ja. Tack så hemskt mycket för hjälpen då. Adjö.
Ja, men vad gör vi med honom där inne nu då? Skicka hem honom förstås, jag håller på att ringa taxi här nu. Han vill inte hem. Vill och vill. Då får han väl åka runt i taxin tills han får hemlängtan då. Vad god dröj. Du, jag springer ner på gatan istället och försöker haffa en i flykten så att säga. Håll ställningen här nu. Min herre. Vad har vi där? Vodka. Tackar. Var det allt? Ja, för tillfället. Du, var tog Sissi vägen? Ja, hon gick ut ett tag, men jag står så gärna till tjänst. Ja, så det gör du. Då kan du väl ta och slänga in isbiten där, du. Ja, herrns vilja är min lag. Ja, när du ändå upp och skuttar så stoppa in citronskiva också. Ja, jag undrar varför förra pigan slutade. Du? Ja? Vet du vad jag är sugen på? Nej, jag dör av nyfikenhet. Ett kokt ägg vore gott. Hej Maggan, det är jag. Du, jag har råkat ut för en fruktansvärd olycka nu. Nej Maggan, inte i bilen. Jag halkar på en fisk och bröt benet. Nej Maggan, inte på havet. Det var i hallen du. Ja, jag gick upp till Östermalmshallen. Jag skulle köpa lite färströkt lax till din födelsedag. Och så halkade jag på den här förbannade fisken. Jag vet inte det Maggan, det var en torsk tror jag. Stämma? Man kan inte stämma en torsk du. Nej, just det. Ja, hur som helst så kan jag inte komma hem till festen nu. Ja, varför inte det? Därför att jag får inte flytta, sa de. Vilka då? Här på sjukhuset? Ja, det vet jag inte vad det heter, Maggan. Det är något privatsjukhus. Ja, men det finns ingen att fråga just nu, Maggan. De strejkar allihopa här, du. Ja, vänta lite. Jag ska se om jag kan hitta någon. Ett ögonblick då. Syster! Syster! Lägg ägg! Hallå? Hallå Maggan, är du kvar? Hörde du? Hallå, min fruktansvärt oförskämda här. Ja, det är tur att man får linka hem. Jag får nog linka hem imorgon du. Ja, så får du ja, jag låter glad ja. Ja. Jag har fått massa morfinsprutor. Man blir lite flamsig du. Ja, du får klara dig utan mig så länge då Maggan. Ja, vänta, ska du få numret då? Jag ska se efter här. 596232. Ja, nu måste jag försöka sova lite då. Jag är helt färdig här. Hej då, Magga. Puss, puss. Hej. Ha det nära. Hoppsan. Varsågod, herr Nisus i tron. Se där, ja. Syster Lotta är en riktig liten pärla. Ja, då. Du har inte lust att bre en liten sandvikare också, du? Åh, ska Lotta tunga den åt? Vad försiggår här? Det är ingenting. Det är ju någon i sovrummet. I sovrummet? Ja, det är någon där inne. Det låter inte som Sissi. Vem är det? Nej, hon gick ut för att lägga på ett brev. Jag trodde du var i Nynäshamn. Nej, jag ringde och talade med honom. Det var inte så farligt. Vem är det som är i sovrummet? Min man! Din man? Ja, visst min man. Jag trodde att han var i Trelleborg. Ja, det trodde jag också. Men nu är han här. Vad roligt! För dig alltså? Ja. Men vad i hela Fridestan gör ni i mitt sovrum? Ja, du förstår, det hände en olycka. Han halkar på en fisk. I tjänsten? Nej, i köket! Det var som fan. Han bröt benet och får inte flyttas. Det var som fan. Ja, visst var det. Då får vi nog ta en stänkare och klarna hjärna.
Ja, det vore nog säkrast det. Vad vill du ha? Ja, vad vill du ha? Jag brukar ta vodka. 200 miljoner ryssar kan inte ha fel. Nej, jag tror jag fortsätter med en konjak. Konjak? Ja. Jaha. Hörru du, om vi skulle ta det hela från början igen och lite mer detaljerat. Vad var det du sa han hette, din man? Ja, Henning Sten! Henning Sten! Nej! Sten heter han, men det är väldigt många som kallar honom Henning. Skål! Skål! Ska inte Henning Sten också ha en liten stänkare? Nej, inte just nu. Och inte sen heller. Ja, aldrig någonsin faktiskt. Varför då? Det är nog fel på honom. Nej, men han varken röker eller dricker eller... Han gör ingenting. Han är lite religiös av sig. Nej, fy fan! Ja. Inte en till som där. Han är mycket religiös av sig. Han är det? Ja, jättereligiös. Oj då. Det är ju det som oroar mig. Vilket då? Ja, att Sissi och du... Han är väldigt gammaldags när det gäller sånt. Så därför så sa vi att Sissi och du var gifta. Det gjorde väl ingenting? Nej, det gjorde ingenting. Det är bara det att Sissi har ju redan en man. I Peru. Precis. Och det var ju därför vi sa att du var han, Harry. Hemske Harry. Hemske Harry? Mm. Så om han börjar prata om Peru... Ja, jag har aldrig varit i Peru. Inte han heller. Du är säker på det? Så gott som. Men det är din man, vet du inte det? Jo, visst. Men du förstår, det är ett kapitel i hans liv som är okänt för mig. Han talar aldrig om Peru. Innan vi träffades, då upplevde han en massa förskräckliga saker. Och jag tror att det var i Peru. Och ibland vaknar han upp mitt i nätterna och skriker. Skriker? Hjälp! Släpp den! Jag kan ha fått tag i Peru. Nej, nu är jag inte säker på att det var i Peru. Det kan ha varit Nya Guinea han har varit där med. Det är inte lätt att veta var han går i Nya Guinea eller? Nej, och allt det här har ju gett honom någon slags mental blockering. Stackars fan! Ja, du får försöka ha lite överseende med honom. Tacka fan för det! Ja, alltså om man skulle uppföra sig konstigt eller så, så var det de där hemska åren. Ja. Du är jättetaxi på hela Östermalm! Taxi? Jag trodde du skulle lägga på ett brev. Ja, du försökte ju ta på en taxi för att lägga på brevet på centralen. Ja, just det, ja. Ja, nej, jag hade ju skrivit till Stens mamma och talat om att Sten har kommit fram och att han mår bra. Mår bra? Den stackars barn, han har brutit benet. Ja, jo, det var alltså bortsett från det då, ja. Ja, han sover nu. Ja, men det var ju bra. Hörru du, vän, har Allan här hunnit att träffa din man? Nej, vi tänkte tala med dig först. Om problemen? Ja, vad bra. Vilka problem? Det där om att du och jag inte är gifta. Oh, ja, för de problemen. Ja, ja. Ja, du måste Lotta berätta hur upprörd Sten skulle bli om han fick veta att du och jag inte var gifta. Jag förstår, ja. Så att Lotta förstår, hon sa att jag var din man ifrån Peru. Det gjorde hon det. Ja. Nej, jag har inte sagt det än. Jag tänkte att du skulle få säga det. Nej, men det tackar man särskilt för. Gud, vilken bra idé. Vad smarta ni två måste vara. Ja. Vi sitter här och klarnar hjärnan. Jag har med en liten stänkare. Vill du ha en du också? Ja, tack. En stor Bamse vodka för mig. Ja, en stor Bamse vodka. Det kommer på direkt. Tom! Jag tittar i den, ja. Det är väl lilla mamsen som har varit framme igen. Du vet, mamma, hon är sin syster i Eskilstuna. Hon mår inte sådär kanonbra, alltså. Tacka fan för det! Så den kärringen hinkar i sig. Ja, du. Hon har i alla fall sparat kapsylen den här gången. Det är inget annat du vill ha. Nej, tack du. Jag var sugen på just vodka, så då får det väl vara, då.
Du, då försöker jag hinna ner till Systembolaget. Jättegulligt, älskling. Ja. Är det något mer du vill ha när jag händer där? Det är så bra allting här. Så. Då skyndar jag mig lite grann, ser du. Ja, gör det. Jag tar fiskbilen. Gör det. När kom han då? Precis när du hade stuckit. Åh, herregud, ja. Ja, det är bara för mig att gå in och försöka prata lite med Henning då. Hälsa honom att ägget är på gång. Att vadå? Henning. Oj, hoppsan. Jag låg visst och nicka till här lite, du. Ja. Ah, herregud, vad ont det gör det här. Vad har det varit? Nej, jag var bara ute och försökte få tag på mamma. Du älskling. Jag är rädd för att jag har lite dåliga nyheter att komma med. Ja, tack så hemskt mycket, men jag orkar inte höra det just nu. Jo, du måste. Har du det bekvämt här? Ja, bortsett från att benet är av och halva kroppen är sönderdrasad så är det väl okej, du. Min man har kommit, förstår du? Ah! Aj! Aj! Herregud, säg inte det. Hemska Harry. Ja. Jaha, han kommer göra kolpudding av mig den, du. Nej då, det gör han inte. Nej, det är ju en våldsam satans gangster, det sa du ju själv. Nej, men gå lägg dig bara. Hoho, lägg dig. Han är ju svartsjuk som satan, det var ju därför du stack. Äsch. Äsch. Vad var det du sa han gjorde med den där killen i Peru, sa du? Ja, men det var ju länge sedan. Länge sedan, ja. Kan han bryta ryggen av en topptrimmad judoexpert? Vad ska han inte hitta på med en enbent stackare som mig? Ja, men snälla någon, han känner ju inte dig. Nej, det tror du hindrar honom. Så, jag går och lägg dig bara. Du behöver inte vara duggrädd för hemska Harry. Vi har sagt att du är Lottas man. Va? Ja. Vi sa att du kom hit från Trelleborg och så halkade du iväg och bröt benet på en fisk. Jättekul, ja. Vem fan skulle tro på det? Han. Gick han på det? Ja, då lätt. Lätt? Han kan inte vara särskilt klipst den här, du. Inte mycket, du. Mest muskler och senor och ingenting upp till. Precis, det var därför jag stack, vet ja. Jag behöver ju en intelligent kar. Ja. En med lite känslor i kroppen. Ja, jag förstår. Herregud vad det hugger in där, du. En sån där skulle man väl kunna knipsa lårbenshalsen av utan att han blinkar, du. Ja, nu skiter vi i det, du. Nu förstår du, nu kommer du från Trelleborg. Du är veterinär, gift med Lotta och så heter du Sten. Kan du komma ihåg allting, tror du? Ja, jag ska försöka, du, men du får inte släppa in han hit in. Han kommer bara om man behöver gå på toaletten. Ja, men du, då ska du bara ligga här, ser du. Och så kämpar du på med dina smärtor. Lid, älskling. Ja. Ska du ha något att dricka då? Ja, tack du. En back vodka var det. Håll ut! Hemska Harry har sprungit ner på bolaget. Akta nu. Vad är det nu då? Jag är inte i närheten av benet. Nej, strunt i benet. Jag tänker på om hemska Harry kommer in. Ja, men det kanske han inte gör. Kanske han inte. Hur länge ska du ha honom här i huset då? Ja, det blir väl ett par dagar. Vad gör han här? Det är någon konferens av något slag, jag vet inte. Konferens? Jag tyckte du sa att han hade rymt från fängelse. Ja, det är något ditåt, ja. Någonting ditåt, ja. Nu har de också börjat med konferensen. Nu vet jag. Jag tar in tv så du har något att titta på. Nej, tack du. Jag har det jävligt nog som jag har det nu. Aha! Nej, vad har ju du i sängen med min man? Du, kan inte du gå ut och lägga ägg någonstans? Oj, busse, där älskling lilla. Så där får du inte prata med din nya fru. Nej, du hade ju beställt ett litet ägg. Ja, du kan ta ut det där igen, det var ett skämt. Ta hit min vodka. Ja, då lugn bara älskling, den kommer så fort Harry är tillbaka från bolaget. Har du tänkt på sängplatser åt alla? Sängplatser? Du, jag har en enda liten smal extra säng. Den står där inne, i gästrummet bakom matsalen. Ja, men då tar jag in på hotell. Nej, men Lotta lilla, det kan du inte göra. Du, jag behöver ju hjälp av dig här. Och du förresten, vad tror du Allan skulle säga om det? Du tar in på hotell och lämnar din stackars man där inne. Med brutet ben och alltihopa. Nej, du. Allan och jag får försöka samsas i gästrummet, så får det bli så det. Men klarar ni där? Allan, du, han klarar var som helst han. Ja, det är det enda vi kan göra. Lotta, nu vet jag. Du kan sova här på soffan, va? Nej, men vad säger Allan om det? Vadå? Men Henning och jag ska ju föreställa gifta. Ja. Så då hade du tänkt att ni två skulle ligga ihop. Nej, det hade jag inte. Ja, inte på det viset. Nej, vilket vis hade du tänkt? Ja, men vi kunde ju stoppa en kudde emellan. Kudde? Ja, visst, det gjorde de alltid förr. På landet, när det kom gäster och så. Kudde emellan, lika säkert som p-piller.
Bara lite svårare att svälja då, va? Hör ni mig? Alla strömhavens fasa direkt från Systembolaget. Tjoho! Jag köpte 2 helrör för att mamma skulle komma. Nu ska ni få se på drinkarna, sexmäster. Ja, när du är igång och häller upp nu så glöm inte Henning. Sten! Jag tyckte Lotta sa att Henning, Sten! Var helvit. Va? Så tänk om folk någon gång kunde berätta saker för mig då. Ja, vi får inte glömma att vi har en renlevnadsman i huset. Åh, är det det vi har? I så fall, då lovar jag ska ta i honom med silkesvantar. Ja, det skulle han gilla. Varsågod, Sissi, en liten bamsevodka till dig. Lotta, varsågod. Du, medan jag tänker på det nu, älskling. Vi måste sova i gästrummet i natt, du och jag. Yes. Vad med då? Därför att Henning Sten ligger i vår säng. Henning Sten! Och sova i gästrummet i natt. Med brutet ben. Ja, han ska väl sova. Han ska inte hoppa 3 steg. Det är någon mat i det här huset. Ja, visst, vad vill du ha? Ja, dagens rätt är löskokt ägg. Nej, pepp. Ja. Jag vill ha torsk. Jaha, ja. Om nu den går att äta, ja. Det är klart att den går att äta. Allas torsk är fina fisken. Jo, men det var ju den Sten halka på. Ja, men då går jag ut i köket och ser om jag kan fluffa till den lite. Hörru du, nu ska vi reda ut det. Jag vill ligga i dubbelsängen. Nej, jag tror inte vi ska flytta honom, du. Det är klart att vi ska flytta honom. Jag bröt benet en gång på en sån här trålare. De fick i land mig lätt som helst. Jaså du? Ja, de hade någon vinsch. Jag åkte i land med en jäkla fart. Ja. Jag tror bara inte vi har någon sån där svinsch hemma, så du. Då går jag in och pratar med honom. Nej, gör inte det, älskling. Sitt nu bara här i lugn och ro. Så går jag ut i köket och ser om vi kan ge den där torsken ett litet lyft. Vad sägs om ugnsbakat? Med löp och champinjoner? Låter underbart, men jag tror den gör sig allra bäst som stuvning. Vi får se, du. Stuvning? Herregud, det är bara Sten, det är ingen Henning.
Du gillar inte det där med Henning och vidare, va? Nej, inget vidare, hör du. Hemska minnen, va? Minnen? Ja, från Nya Guinea. Nya Guinea? Du minns ingenting, va? Nej, inte mycket, hör du. Jag har förträngt alltihop. Ja, jag har nog det. Svarta hål. Ja. Så du vet inte vad det var de fick tag i? Nej, det är någon som har fått tag i något. Nej, du skulle lägga in det på sjukhus det här benet. Hörru du, jag hatar sjukhus, hörru. Jag förstår. Du fick mig nog av sjukhus i Peru nu. Peru? Ja. Din fru säger att du har varit där också. Åh fan. Det verkar som om du kan det här bättre än jag, du. Ja, det verkar så. Nej, för fasen, hör du, jag var på andra sidan. På andra sidan? Ja, jag var på andra sidan. Ja, du sa det. Ja. På andra sidan? Ja, i gränsen. På andra sidan gränsen? Ja. Just det, jag var på andra sidan gränsen om Peru. Jaha. Jaha, hörru du. Ja. Vad blir det då, hörru du? Hörru du, det blir ju Ecuador. Det blir Ecuador, hörru du. Ecuador. Ecuador. Det är fint där, hörru du. Oja. Oja. Hörru du. Vad var du där då? Hörru du, där var jag mest i jag var i huvudstaden. Du var i huvudstaden, hörru du. Det var som fan. Jasså, du var i huvudstaden, hörru du. Vad heter den då? Hörru du, den heter ju... Vänta nu lite, det här är lite löjligt. Jag har det på tungan. Ja, just det, jag har det på tungan nu. Det är stort. Oja, det är onödigt stort för att vara i Ecuador. Ja vi, oerhört som man säger. Oja. Sen var ju du i Nya Zeeland också. Jaha, just det du, just det. Oja. Där har jag också varit. Fan också. Oja, för 20 år sedan. Jaha du, 20, du vet du skulle inte känna igen dig om du kom dit idag du. Ser du det? Oh nej. Det är förändrat. Oja. Jag ser du säger det, hörru du. Oja. Vad gillar du Wellington? Du, Wellington, det är... honom skulle du inte känna igen överhuvudtaget. Var du i Hobart? Oja. Hobart, ja. Du, det tycker jag nog är en av de allra vackraste platserna i hela Nya Zeeland. Det är du nog jävligt ensam om att tycka. För det ligger i Tasmanien. Gör det det? Oja. Du vet, det är ju också förändrat. Alltså det är det? Oja. Du, nu sitter jag här. Nu har jag det. Huvudstaden, det är Quito. Inte i Tasmanien. Nej, i Ecuador. Oja! Quito, ja. Gamla fina Quito. Gamla hederliga Quito. Välkommen nu. Tack ska du ha. Man undrar hur det ser ut där nu för tiden. Oja! Jag trodde man skulle känna igen sig. Tror du inte det? Nej. Allt har förändrats. Älskling! Här! Vad sitter ni två och pratar om då? Peru och Hobart. Ja, mig gör det detsamma. Jag har inte varit på något av ställena, ja. Ni sitter här och försöker finna gemensamma beröringspunkter. Ja, det tror jag inte ni hittar någon. Oja, ser inte det? Någonstans har vi nog varit båda två. Kanske det, ja. Mm.
här först. Det verkar inte bättre nu. Du, Harry, var den där till mig, du? Nej, fan, den tar jag. Förlåt mig. Jag glömde alldeles bort att du var helvitt. Jaha, det glömde jag också. Tror du att det alltid var det? Nej, det har med den där hemska perioden att göra, vet du. Aha! Svarthålet? Ja, förmodligen det, ja. Du, tänk om vi kunde tränga in i ditt undermedvetna så du slapp alla de här hemska mardrömmarna. Det är ingen fara med dem nu, jag har vant mig. Din fru har berättat om vilket helvete du har. Min fru? Lotta, ja. Ja, just det, min fru Lotta. Hon har berättat, förstår du, hur du ligger och vrider i sängen och gnisslar tänder och svettas ner alla lakan, jag vet inte allt. Usch. Ja, du, hon sa att det är lika bra hon sover där ute på soffan i natt. Du har väl ingenting emot, va? Ja, det är okej. Bra. För att om du ligger i gästrummet då så kan Sissi och jag ligga godnås här i dubbelsängen. Vänta lite här nu vill jag nog sova i den här sängen, för det är jag van vid. Vadå van vid? Ja, vadå, han menar att han är van vid att sova i sån här rosa duxatellsäng. Det var väl en sån han hade på Nya Felan, förstås. Ja, så det var det. Ja, det är klart det var, kattskalle. Ja, det är klart det var, pappskalle. Klart, tjockskalle. Sissi, det bidde ingen middag. Va? Bidde det ingen middag? Vad bidde det då? Ingenting. Torsken brann upp. Då blir kogen. Va? Ja. Menar du alla fyra? Nej, bara du och jag. Du får inte följa med. Han får stanna hemma. Han har ju brutit ben. Får ligga i tuxatellmodellen här nu. Bara du och jag, älskling. Hummer, champagne, ostron, vi dansar en tango. Och sen, förstår du, rakt hem med pinsoffan. Nej, men vänta lite, för Guds skull. Jag måste gå och klä av mig först bara. Oj. Ja, men du kutar här ner och hämtar bilen. Ja, gör det, älskling. Ut och roa dig med nu bara, Sissi lilla, för det här, det tar jag hand om. Vad var det för min? Nej! Vad gör du uppe? Jag har fått kramp här. Oj då. Då ska jag hjälpa dig. Nej, tack, det är bra du. Jag känner till dina veterinärmetoder. Det är bra nu. Herregud. Aj! Nej, inte riktigt, va? Nu är det andra benet, det som är av. Nej, lille vännen, hur är det med dig egentligen, va? Det är dåligt med mig, du. Ja, jag tror vi ska ligga. Ska vi? Alltså, vid samtal med patienter används inte du-form, ni-form, utan vi-form. Åh, kul. Här har du en hamburgare. Har du inga äggburgare kvar? Jo då, men den åt jag upp på vägen. Ja, då kunde du ha ätit den där också, du. Nej, ät nu så du blir stor och stark. Det kommer du att behöva. Jaså, det kommer jag att behöva. Varför det? Ja, man vet aldrig vad hemska Harry hittar på när han kommer från krogen. Du, jag tycker Sissi börjar gå lite väl långt. Sitta på krogen och lapa i sig hummer och jag ska sitta här med en torr hamburgare. Men det är inte så lätt för en kvinna i hennes ställning. Nej, det är inte så lätt för en man i min ställning heller. Sen när de kommer hem ska de väl hoppa i säng också. Samma säng. Nej, tänk inte på det nu. Då får du bara mer kramp. Nej då, det är inte alls säkert att något händer. Nej, han har sprungit här och dräglat hela eftermiddagen nu. Ja, men då lägger vi en kudde emellan. Kudde emellan, ja. Det tror du hindrar honom. Det är en fan som är van att klättra över andra. Är du svartsjuk? Ja, jag är svartsjuk. Ja, då får du försöka anpassa dig till situationen. Ja, men nu när Sissis man är tillbaka får du försöka hitta en annan hobby. Oj, en annan hobby. Du själv då? Skulle jag bli din hobby? Nej, jag tänkte bara på hur har du dig själv? Som du ungefär. Jaså? Gifte mig alldeles för snabbt och nu är jag inne på fjärde året av min ångervecka. Uff, det låter inte bra, du. Nej. Nej, du har inte funderat på att skilja dig då? Jo, redan i kyrkan. Alltså, vad har du emot honom då? Ja, du menar bortsett från spriten och spriten? Ja, ja. Ja, men han tog mig ju till Trelleborg. Ja, tänk om någon kunde ta Maggan till Trelleborg, du.
Vet du vad hon sa när jag ringde hem och sa att jag hade brutit benet? Nej, när du var då? Jag ringde och sa att jag inte kunde komma hem. Sa du att du var här hos Sissi? Nej, jag sa att jag var på privatsjukhus. Ja, det var vågat. Ja, jag var tvungen att säga någonting idag, för det är hennes födelsedag idag. Nej du, jag lämnar telefonnumret, de har säkert redan glömt, från inte intresserad. Ah, det är samma sak med Sten. Han är ju heller inte intresserad. Det var ju Sissi han ville ha. Min Sissi? Ja visst, han fick ju nobben av henne. Och så gifte han sig med dig istället. Ja, precis. Du, jag tror det var precis samma sak med Maggan nu. Egentligen är vi bara två tröstpriser, du och jag. Ja, i så fall så tycker jag att du och jag ska ta och trösta oss med varsin drink. Det tycker jag är en jättebra idé, Lotta. Det gör... Aj, herregud, mitt ben, du! Aj! Åh, herregud! Vad i helvete sysslar ni med? Det har låst sig här nu. Harry, älskling, gå och hämta ett bräckjärn. Bräckjärn? Ja, alltså benet är stivnade. Stivnade benet. Ja. Och du är säker på att det bara var benet? Ja. Jag har fått kramp här nu. Ja, man kan ju inte ens röra sig. Harry, älskling, bär tillbaks den där till sängen. Hoppa, hoppa. Aj, hoppa, hoppa. Kom igen bara den här vägen. Ja, men här. Du, vänta lite, nu var du på väg någonstans. Gästrummet där du ska knoppa. Nej. Sissi, jag ska dubbelsängen. Vänta lite här nu, det kan ni inte. Kan inte vi, ska ni hindra mig kanske? Nej, Jag tänkte bara att jag skulle behöva gå dit in först. Vadå dit in först? Ja, jag skulle behöva gå dit in först. Kan inte du hjälpa mig? Vadå dit? Jag måste kissa. Är du pervers, din jävel? Au! Är det inte bättre att din fru hjälper dig? Nej! Det klarar jag inte hon av. Herregud! Aj! Lite försiktigt. Aj! Oj, det var tokigt det blev. Aj! Så där ja. Var lite trångt i dörren. Lite trångt i. Aj. Oj, förlåt. Herreg. Jaha. Har ni haft det trevligt? Skit i det du. Har ni? Ja, vi har ätit hamburgare. Hörde du, vad gör han uppe och springer? Ja, men snälla Sissi, du tror inte på fullt allvar att jag tänkte sno honom. Nej, du, vad ska man tro då? Båda två här i soffan, klang, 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 klang. Han halkade! Jaha, ja. Och den hjältemodiga lilla Lotta, hon kastar sig genast under honom. Var det för det lindra fallet då, eller? Tänk att precis så var det. Du, nästa gång, låt honom bara falla fritt ut. Snälla Sissi, fattar du inte, festen är över. Vadå för jäkla fest? Den här, du kan inte hålla på så här längre. Henning vill inte dela dig med Harry. Harry, det är bara en mellanlandning. Imorgon är han tillbaka i finkan i Peru. Och ser ni allt som vanligt här hemma? Ja, det funkar inte. Du, jag vore väldigt tacksam om du skötte dina egna affärer. Och du la näsan i blöt i mina hemförhållanden, tack. Ja, okej. Jag lägger mig inte i det här längre. Jag går och lägger mig. Godnatt. Nej. Du sover där på soffan. Som du vill. Och du kan säkert sova med kläderna på. Och skrynkla ner dem. Den där gamla trasan. Vilken tur att man är gift. Allan går och lägger sig. Du, jag
tänkte ta stänkare och klara ihjäl. Ja, det kan jag ordna åt dig. Så. Nej, vänta, det kan greja själv. Nej, men älskling, vänta, du vill ju gå och lägga dig tidigt, sa du ju. Det var ju där inne. Ja, men nu blir det ju där inne istället. I gästrummet till, i tältsängen, du. Det är inte trångt det. Nej, det blir inte trångt. Det blir som i den där tältsängen i Bermuda. Kommer du ihåg tältsängen i Bermuda, älskling? Ska man någonsin kunna glömma tältsängen i Bermuda? Nu, jag går och hämtar. Jag måste. Ja, gör det. Ha hänt i Bermuda. Sköt dig själv, du. Förlåt, jag bara undrade. Du, förresten... Har du tänkt att fjanta omkring i det där understället hela natten, eller? Jag kan ta av mig! Åh, gud, så lite man vet om sina vänner. Har du hört något? Berätta! Ja, jag har just nu insett att du är en beräknande, hänsynslös lampa, är du? Tacka, tacka! Älskling! Vad är det? Förlåt om man stör. Nej, det gjorde ingenting. In där med dig nu då! Just godnatt, men sov så gott, frun! Glädjedödare! Ja, tack. Vad ville du nu då? Det finns inga sängkläder där inne i där inne. Så? De är där i duxen. Där inne är de, ja. Just eller? Det är här inne till det. Det är de där inne. Då har vi alla tältsängkläder till det. Ja, då. Aj, oj, hoppsan, nu mår man genast mycket bättre. Ursäkta, jag ska genast ta på mig någonting annat. Ja, det är inget besvär för min skull, du, jag är gift. Ja, men jag har fått en mycket sträng tillsägelse av frun i huset. Ja, så vad kan det komma sig? Ja, hon tycker att du och jag kommer lite för bra överens. Ja, det ska hon säga, hon har inte rört ett finger för att bli av med den där grobianen. Nej, många kvinnor gillar den våldsamma typen. Jo, jag har lagt märke till det, ja. Ja, nej, själv så är det föredrar jag bildade män. Intelligenta killar med lite stil. Ja, men vi är en utrotningshotad art. Jaha, du är rädd för det. Vilken byk jag har hamnat i det. Först Maggan och så Sissi på det. Nej, det går bort i tvätten ska du se. Ja, välkommen. Tack. Det är bara tvättmaskinen med kaputt också som allting annat. Nej. Oj då, här var det myspisigt i sänghalmen, Lena. Brukar du inte knacka innan du går in i ett sovrum? Nej, du, det gör jag inte när det är mitt eget. Vi borde verkligen skämmas. Det är vidrigt här, det är ju äckligt. Och vi sitter här och småpratar lite, du bara. Jaha, du. Vad har du för idag? Jag är på väg till badrummet. Ja, du, om jag var i dina kläder, då skulle jag fullfölja avsikten. Gå ut och ta ett riktigt härligt skumbad, skummis. Som du vill. Och du behöver inte alls ha bråttom heller. Till du kommer snart. Den jäkla apan. Du! Kallvattenskranen sitter till vänster. Åh, Henning, om du bara visste vad jag saknat dig. Gud, vilka hemska kval jag har genomlidit. Ja, vad är det nu då? Vad har han ställt till med nu, grobianen? Nej, det är inte det. Det är detta att vara dig så nära. Och så ändå så långt ifrån. Förstår du inte hur det plågar mig? Denna längtan. Och får känna dina armar omkring mig. Hur har du med grobianen då? Ja, men bry dig inte om honom. Bry dig inte om, han springer här och dräglar hela tiden. Åh, vad får ni det? Ja, men tror du inte jag fattar varför han är här? Ja, men snälla du, det har inte varit något sånt mellan oss på år och dag. Nej. Du är den enda i mitt liv, älskade Henning. Jäklar. Vad är det nu? Nej, det var inget. Du ringde på dörren. Ja, men vi bryr oss inte om det bara. Bryr oss inte om det, brukar ju betyda att det är någon som vill in. Ja, just det, det gör det, ja. Okej, då ska jag öppna till för det. Herregud, nu mamma lilla. Nu skulle jag verkligen behövt dig här, hörru. Ja. Hallå, Sissi! Sten! Nej, gud i himlen, jag släpper inte in dig. Jo, du måste. Hallå. Hallå. Hörru. Jag skulle precis gå och lägga mig här, du. Ja, jag mår så jävla dåligt. Gör du det? Vad är med dig då? Har du druckit? Nej.
Varför tror du det? Ja, du, var fick jag det ifrån, ja? Ja, det fattar inte jag. Jag har inte druckit en uppe på en hel timme. Vad var det där då? En present, choklad. Whisky? Nej, ja, är det? Ja, du har fått fel, för jag sa choklad. Du, Sisse, kommer du ihåg Lotta? Ja, men det är väl klart jag kommer ihåg Lotta, din dumme. Men vi har separerat. Allt är slut. Det är kaputt. Nej, det menar du inte, Sten. Jo, hon har lämnat mig. Du, Sten, ja? Tror du inte vi kan ta det här imorgon istället? Ja. Du, vi går på Rish. Sitter och käkar lite gott och pratar ut och riktigt tar tag i den här biten, va? Ja, visst, men jag skulle nog gärna vilja ta tag i den här biten nu, alltså. Ja, men snälla, Sten. Du vet, Lotta, det är min bästa väninna. Ja. Och med tanke på allt du har utsatt henne för. Utsatt? Vad har jag utsatt henne för nu då? Ja, någonting måste du vilja utsatt henne för. Jo då. Annars skulle hon inte ha stuckit, ser du. Vad har inte hon utsatt mig för då? Du, Sten, du tror att vi kan ta det imorgon istället. Jag skulle precis gå och lägga mig jättetrött. Ja, då går jag då. Nu, hur är det med han, Harry? Inte den blekaste aning, Sten. Ja, men herregud, har ni också separerat? Ja, men herregud. Du ska få hela storyn imorgon, Sten. Ja, men detta är ju underbart ju. Vadå? Förstår du inte? Du är fri och jag är fri och alla är ju fria ju. Ja, du. Utom Harry, han sitter inne i Peru om du vill veta. Älskade Sissi, här inne har han låga bunden för dig hela tiden. Ja, släkt ändå är det snäll, va? Jag älskar ju dig ju, fattar du inte det? Jag har faktiskt rest 64 mil ska du veta. Och trots att väder och vind och allt detta bara för att få se en skymt av ditt vackra län. Åh, mamma lilla. Vadå mamma? Är hon också här? Ja, just det, det är hon, ser du. Det är därför du måste ge dig iväg så fort, spring. Nej, men du, fattar du inte? Nu när Lotta är borta med bilen, va? Och här är borta med bilen. Då finns det ingenting som kan hindra oss för att ta tag i den där biten nu ju. Jo, tyvärr så finns det det, Sten. Jaså, vadå? Har du hittat en annan? Ja, det har jag. Herregud, det är fruktansvärt. Ja, inte för mig. Ja, du kunde väl ha sagt något. Jaha, varför skulle jag det? Ja, varför skulle du det? Jag är väl inte värd att få veta någonting, va? Jag bara avgudar dig, Sissi. Ge mig en drink. Nej, du, det gör jag inte. Ge mig en drink. Okej då. Tack. Men vi har bara konjak. Ja, jag vill bara ha konjak. Äntligen framme. Du, var är han någonstans? Vem? Ja, din nye man. Jag vill träffa honom. Jaha, varför det då? Jag ska gratulera honom på högsta vinsten. Tack. Så, ja, nu har du fått din drink. Ja. Gå nu medan du kan, hörru. Nej, jag vill tala med honom. Jag ska tala om för honom att han har erövrat den enda kvinnan i hela världen. Men stopp! Som någonsin har betytt någonting för mig. Och att han ska ta väl hand om dig och behandla dig som den dam du ska behandlas som. Det är samma. Annars ska fan ta honom. Ja, det är bra. Jag ska framföra det budskapet, Sten. Ja, det är bra. Du har inte större glas. Gud i himlen. Jag går ut och hämtar större glas. Lovar du att ge dig iväg sen då? Va? Ja. Okej. Skönt på. Underbart. Du vill inte ha ett till? Nej, men lugn nu. Du har ju redan två. Nu går jag och lägger mig. Ja, här är gott om plats, du. Ja, bryter du bara. Oj, ångrat dig. Ja. Välkommen. Nej, jag menar nej. Jag menar ja. Vem är det? Jag vill tala med. Nej, jag får absolut inte komma hit. Nej, du får absolut inte komma hit in nu. Hallå, hallå! Aj! Herregud! Jag trodde det var nyckelhålet. Ja. Har du slagit dig? Aj! Herregud, två gånger nu, du. Ja, så har du det. Ja. Uffa!
Ja, men herregud, stå still, människa. Ja, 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 vem du nu är. Va? Ja, apropå det, vem är du förresten? Ja, ja. Vem jag är, det spelar absolut ingen som helst roll. Det ska jag ta dem. Var tar ni vägen? Jag ska bara tala om för en sak. Ta väl hand om henne. Om vem då? Ah, du vet mycket väl vem jag menar. Först så trodde jag att hon var min, men så var hon hans, och nu är hon er. Du är full. Ja, men det är väl ingen ursäkt heller. Nu gör du som jag säger. Hör du, var är du nu då? Tjo, do, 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 do. Tjo, do, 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 ut. Tjo, do, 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 do. Nu, förlåt mitt lilla musikaliska intro. Jag skulle bara tala om för denna pågå att han ska ta väl hand om dig. Men herregud, vad är det här för någonting? Var bara tyst. Jag älskar henne. Jaha, vem då? Är kvinna. Var tyst nu bara. Vad är det för någonting? Är det något du känner? Ja. Ja, kan du ta och presentera oss då kanske? Ja. Okej, han är veterinär. Åh fan. Kommer från Trelleborg. Åh fan. Han heter Sten. Åh fan. Sten! Fy fan! Ja, jag såg det med mina egna ögon. Uff. Men nu vet jag vem det är, ser du. Asså? Det är hans fru. Va? Det är mina goda vänner det här. Är det? Ja. Oh, det börjar sen smyka om ursäkt. Aj, aj, aj. Det är okej, det är okej. Ja, det är toppen. Aj, jag ska bara framföra mina ursäkter till makan också. Tyst nu med det, hon ligger här och fantiserar. Ja, jag insisterar. Ja, låt det. Jag ska be om ursäkt. Aj! Ursäkta att jag väckte! Ja, det gör inget, gå nu! Nej, så handlar icke en gentleman. Aj! Varsågod, nu kan lilla frun komma ut. Nej, men titta, stakas lilla stenarna slåk. Vilket hopplöst fall du. Ja, min lilla skruttis, han kände sig ensam och så ville han vara hos mig. Skruttis ville vara hos dig. Tror du, ja. Han ville vara hos mig, sa han. Alltså, skruttis ville vara hos dig. Du tillhör med mig i alla fall. Du, jag tillhör ingen skruttis. Nä, vem fan betalar hyran här? Ja, det ger inte rätt att ränna efter varenda slampa i trakten det. Sa du slampa? Ja, det gjorde jag. Nu får du bestämma det här. Ska du ge mig eller mitt Trelleborg här? Du har ju missförstått alltihop här. Det ringer på dörren. Jag strunt i dörren nu. Ta bort fyltratten från min fot. Skrutt i soffan. Kan vi ta bort den där? Ta bort den! Nej! Aj, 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 aj! Nej! Så nu får du banne med räcka. Nu går du ut och lägger dig på soffan. Och du där, i badkaret. Inte i badkaret, hur det droppar och kram. Ja, det är väl bra för dig som är sjuk. Kan du ligga med dropp hela natten? God dag! Jag ska besöka min man. Henning Kaneborg, han ligger här med brutet ben. Ett ögonblick! Åh, Titti! Ja! Det är en dam som söker dig! Säger du, det är en dam som är ute och söker mig så här dags. Vad gäller saken då? Ja, hon vill besöka sin man, Henning Kaneborg! Va? Han har ringt hem och sagt att han ligger på sjukhus. Sjukhus? Vadå för ett sjukhus? Ja, en privatsjukhus. Det här? Nej, det kan inte vara möjligt. Nej, men Lotta, lilla Gud i himlen. Nu måste du hjälpa mig här då. Ja, men jag är ju bara en liten slampa. Ja, nu förtränger vi det, Lotta, lilla. Nu förstår du, nu kommer jag på något mycket bättre. Nu ska du försöka se ut som en sjuksköterska istället. På med den här. Va? Så! Nej, är det allt? På huvudet förstås. Ja. Du, och så hänger en vit städerska rock där ute. Ta på dig den bara. Ska ske, syster. Och så knäpp den ordentligt ända hit upp, du.
Flyg ut åt mig också en handduk eller vad vi har. Det här ska vi ordna som ingenting, ser du. Det är bara på kortifalterna här. Så. Kommer på besökstid. Men ni förstår, jag har varit så orolig sedan min man ringde. Och innan jag kom på adressen. Ja, ni vet ju hur hopplösa de är på nummerbyrån. De visste ingenting om något sjukhus på den här gatan. Men det kanske är alldeles nyetablerat. Nyetablerat, ja, oh, jaha. Tapetklistret har knappt hunnit torka. Är det föreståndarinnan jag talar med? Stämmer. Jaha. Och den som öppnade förut, var det en patient? Nej, det var syster Charlotte. Alltså, jag tyckte det var en konstig uniform hon hade på sig. Det måste uniform, ja, det är en konstig uniform. Form. Vi hade personalfest här. Ja, det brukar inte vara tjänst då, så att säga. Men ja, hur det nu var så ringde nattsköterskan återbud. Så syster Charlotte och jag, vi fick ju snabbt hoppa in, så var det, ja. Jaha, ja. Det blir väl mycket övertid på ett sånt här ställe. Oh, ja, det är ju Kalle. Och just nu är det kolossalt många som kallar här. Nya fall hela tiden. Oh, det ringer på dörrstupet. Jaha, syster, då går jag på. Alltså, nu måste jag först få fråga. Hur är behandlingen här? Min make verkade orolig när jag talade med honom. Gjorde han? Jag förstår inte det alls. Jag tycker tvärtom. Vi har gett honom en väldig massa uppmärksamhet här. Han tyckte att det var ett förskräckligt ställe. Tyckte han det? Ja, men i så fall, då blir han den första som klagar. Ja, den absolut första. Ja, ni får förlåta att jag säger det, men här ser då inte ut som på något sjukhus. Nej, det är bara annexet det här, frun. Alltså, huvudbyggnaden ligger mycket längre bort på gatan, så att säga. Ja, alltså, detta är akuten. Ja, jag tycker... Jag tycker nog mer att det ser ut som en vanlig lägenhet, ja. Lägenhet, ja? Åh, mm. Oh, visst gör det. Det ser ut precis som en vanlig lägenhet. Det var ju också Sir Johnnys avsikt, det är jag. Sir Johnny? Ja, Sir Johnny Walker. Sjukhusets grundare. Ja, han var egentligen engelsk ambassadör. Ja, just det, ja. Och det här är hans privata bostad. Han krävde i testamentet att ingenting ska ändras här inne, inte. Nej, han menade att den lite privata atmosfären hade terapeutiskt värde och bidrog till att patienterna återhämtade sig snabbare. Och det fungerar. Ja, det kan ju inte vi svara på. Va? Nej, jag menar, vi har inte haft öppet så länge. Så vi kan göra en sån där utvärdering. Ni förstår, min far var läkare. Hoppsan! Och jag har alltid tyckt att sjukhusatmosfären har känts så deprimerande. Oh, visst gör den det. Äter och koktorskar. Ja, det är just sånt vi försöker undvika här, det. Det doftar gott här. Är det någon sorts parfym? Mistior! Ja, det är alltså en liten present som vi har fått här att dela på. Utan en mycket nöjd och tacksam patient. Mister i år. Jag hoppas att min make blir lika nöjd. Oh, det är jag övertygad om, frun. Ja, han är så nöjd och glad för allt vi gör för honom. Så. Syster här till exempel. Hon gör långt mer än plikten föreskriver. Han halkade visst i en affär. Jaså, var det så det gick till? Jag har just stått och undrat. Ja, jag tror det var någon fisk. Åh, oh, ja. Vad är det för fel på honom då? Ja.
Doktorn säger att det är en fraktur eller så är det någon liten skrubbning, jag vet inte riktigt. Ja, vi får vänta och se. Röntgenplåtarna kommer snart in, tror jag, va? Ja, visst, men så var det ju hjärnskakningen. Va? Ja, så hade han en liten släng utan någon kramp där ett tag också. Nej, men herregud, det här låter ju allvarligt. Ja. Kan jag få träffa honom med samma? Nej, just nu så får han behandling. Men om ni kilar in i väntrummet där borta så länge så säger vi till när han är färdig. Rakt in genom patientmatsalen där, ja. Och sen är det första dörren, gå in i några andra dörrar nu bara. Ger ni verkligen behandling så här sen? Oh ja då, här erbjuder vi våra patienter dygnet runt service. Jaha, det är Jag låg visst att nicka till där inne. Ja men det var väl bra då. Hade inte jag en vodkastänkare här någonstans? Jo. Hör du, gå bara in och lägg dig så kommer vi med en ny. Vad är det? Ja, det tar vi sen, du. Gör något, Lotta. Försök se lite effektiv ut för 17. Ja, då kila in i fårhuset och se om jag kan vara till någon nytta. Varför såg hon ut så där? Vadå? Vad har ni för? Nej, det är inget. Hon har badat och tvättat håret bara så där. Då får man nog ta en stänkare och klarna hjärnan. Jag gör det. Hörni, är det verkligen tillåtet för patienterna att dricka sprit? Han är ett specialfall. Dessutom ser jag hennes man. Stackars syster. Syster? Ja, tror du att du kan gå ut och hämta lite mer tonic? Det tog precis slut, vi behöver det här inne sen, tror jag. Det är inte din mamma. Nej, gå bara ut och hämta tonic en slag. Bra. Något ovanliga rutiner för att vara ett sjukhus. Nej då, det är inte alls så där konstigt som det ser ut. Jag borde ha förklarat på en gång kanske. Den här mannen som gick ut där nu, han är alltså mentalt störd. Jaha, jaha. Det förvånar mig inte om han ligger och pimplar vodka hela nätterna. Oh, nej. Det är inte vodka, frun. Det är vanligt kommunalt kranvatten, men det förstår ju inte han. Oh. Ja visst, vi måste gå väldigt psykologiskt i väga med honom, se. Sånt tur att han är gift med er då, syster. Nej, gud. Ja, men det sa han ju. Ja, det gjorde han, ja. Ja, det är nämligen så här att det är en del utav den här sjukdomsbilden. Han tror han är gift med mig. Varför tror han det? Ja, han har råkat ut för en olyckshändelse. Olyckshändelse? Nej, allt är uppklarat nu, syster. Nej, syster, vi står och pratar med ström. Syster vet, han som tror han är gift med mig, ja. Åh, det är ett hopplöst fall. Men hur gick det till? Från en häst. Han föll av. Eller något sånt, ja. Kärnan, ja. Hästen stegrar sig nu. Och det var alltså då som han tappade minnet. Ja, eller något sånt, ja. Han låg medvetslös i flera dagar. Men syster vek inte från hans sida. Och då när han vaknade upp så satt ju jag där och höll honom i lilla Hansingen så söt. Eller något sånt. Ja, det var ju då han fick för sig att jag var hans fru, förstås. Ja, men det måste kännas svårt för er. Ja, ibland är det riktigt marigt, det är det faktiskt. Ja, har då aldrig hört talas om något liknande. Ja, här är det ganska vanligt. Vad kallas en sån åkomma? Ja, vad kallas en sån åkomma? Syster, en polygamisk fixering. Polygamisk fixering? Ja, just det, jag är rädd för det, ja. Är det förknippat med ångestkänslor? Oh, ja. Och så inbillar han sig saker. Vad då för saker? Han tror han har mer än en. Mer än en vad då? En fru. Åh, ni menar som ett harem? Precis mitt i flickfrun, harem. Men det är ju för tragiskt. Åh, det är mycket tragiskt, mycket, mycket tragiskt. Hur botar man sånt? Ja, det är inte lätt inte. Nej, det är det inte, men ja, vi vet ju
tiden läker alla sår. Och ja, medan vi väntar på det så piggar vi upp honom så gott vi kan. Det alltid kan göra faktiskt. Men hamnar ni inte lite konstiga situationer då? Jo, frun, ibland blir de väldigt besynnerliga. Men vi har ju en viss vana att hantera psykoser. Eller något sånt. Ja, vad syster nu än har tänkt göra med den där så gör det. Ja, jag visste jag var precis på väg till labbet. Ja, men säk lite fart nu syster. Ja, var det något mer? Ja. Syster ska assistera doktor Skalén vid hjärttransplantationen. Ska ske, systern! Så glömmer vi inte slipa skapellerna då, ja? Nu kanske man kan få sin lilla stänkare. Ja visst, det går så bra då. Hjälper till att klara lilla hjärnan, va? Ja, jag kan tala om för er att ni är i mycket säkra händer. Jag är ytterst imponerad av personalen här. Kan ingen tala om för mig vem tanten är? Nej, men det skulle vi ta sen, sa jag ju. Vem är ni? Jag är gift, jag har en man redan. Vad roligt för er då. Men vad gör ni här? Jag är här på besök. Min man har brutit benet. Jaså, han? Ja. Haha, den ja. Haha, den känner jag. Ja. Hur många fruar har han egentligen? Inte så många som ni. Som jag? Som jag. Vad har ni för er här? Ah, hjärt-lungmaskinen har stannat. Proppen har gått. Ja, det var ju bra, det tar vi sen då. Ja. Kan syster leda ut fru Kane vart i väntrummet? Ja, varsågod fru, den här vägen. Tack. Vem tanten är. Nej, men det är ingen. Ta nu du en ordentlig stänkare här istället. Men hon påstår att hon är gift med Sten. Ja visst. Men det är Lotta som är gift med honom. Ja visst. Båda två. Det var som fan. Ja. Du kommer väl ihåg vad jag berättade för dig om Sten. Hur svårt han hade haft i Guinea där. Och att han tappade minnet totalt. Ja. Så han gick och gifte sig med Lotta. Utan att komma ihåg att han faktiskt redan var gift med henne där. Aha, svarthålet. Ja, precis det ja. Och det vet hon inte om. Jo då, de har talat om det för henne. Men du vet, chocken, det blev för stor. Hon blev knäpp. Så hon tror fortfarande att hon är gift med Sten? Ja visst. Så har hon fått för sig att det här är ett sjukhus. Ja, det förvånar mig inte. Jaså? Inte det då? Varför då egentligen? Ja, det är någon fix idé hon har, jag vet inte. Det är ända sedan Gunea, hon tror visst att allting är sjukhus hon. Du förstår inte, brut i benet, tappat minnet, svarta hål och bigami. Jag hoppas att den grabben där inne har humor. Ja du, det hoppas jag också. Du vet, det är vid sådana här tillfällen det krävs stor psykologisk finess. Henning! Ja, vad är det? Känner lite starkare nu då? Nej, tack, det var ju snällt att du frågar, men jag gör inte det. Ja, men det var väl synd. Din fru har kommit.
Magga! Aj! Herregud, hur fan visste hon att jag var här? Ja, någon klantskalle gav henne telefonnumret. Ja, det var jag, men jag sa ju att jag var på sjukhus. Sjukhus, ja, det är just vad du är det. Ja, det går hon aldrig på. Tyst nu, för det har hon gjort för länge sedan. Lägg dig ner och ta det lugnt, det här tar jag hand om till det. Så. Du tar hon det? Ja, du, det kom sig i konsern med det. Ja, jag förstår honom. Vad är det här? Det här? Ja, det ligger ju någonting här. Ja, det kan ju vem som helst se. Ja, men vad ska du föreställa? Det är doktorn. Är det doktorn? Ja, det är doktorn. Han kom hit och skulle titta på min fot. Då ligger ju felvänd. Jag satt så här när han kom nu. Han kom direkt ifrån och partade och så kom han hit och så svimmade han. Vad är det med det? Har han... Han har hinkat en hel del, han. Det är nämligen mammas läkare det där, ser du. Jaha, jag förstår. Det är här alla 75-erna ligger. Vilken lyckat par! Hörde du? Jag tror att din fru vill träffa dig. Ja, det tror fan du. Var är hon någonstans? Hon sitter i matsalen och väntar. Inte mycket du minns av henne, va? Nej, inte mycket, hör du. Så vi får väl ta och flytta över dig till gästrummet då? Jaså, varför det? Ja, varför det? Du vill väl inte hon ska komma och se dig ligga i dubbelsäng med farbror doktorn här? Nej, den sängen är tillräckligt hårt prövad. Upp och hoppa. Nu är det dags för bärning. Nej, inte en gång till, du. Herregud, då får du ta det lite försiktigt. Det är klart att jag tar det. Det är klart att vi tar det. Jag är jävligt bra på att bära. Då får du ta det lite lugnt. Är det något som är bra på att bära? Ser du? Ja! Aj, jävligt! Du knäppte det till i ryggen här. Knäppte det till i ryggen. Jag hittar på det här. Oj! Oj! Men herregud, kan orkestern hålla tyst nu här inne? Nu ska jag bara ligga här med mina ben, tycker du. Du kan ta dina ben och stoppa upp i häcken. Jag har brutit i ryggen. Ja, firman börjar gå bra. Ja, skit i honom och hjälp till här. Han ska ut i pannrummet. Va?
Ja, det är inte det att jag tycker illa vara. Jag menar, var och en gör ju som den vill. Ja, det är många män som vill ha mer än en fru. Det säger jag verkligen ingenting om. Nej, då, inte alls. Det är bra att ni har börjat vänja er vid tanken. Vilken tanke? På att er man har gift om sig. Gift om sig? Ja. Ja, han kanske också har ett litet harem. Ett litet? Ja, ja. Alla barn i början. Säg mig, hur många fruar har han egentligen? Förutom mig alltså. I så fall så är det bara en syster. Syster Charlotte? Yes. Här går det undan. Han blev ju inlagd idag. Jaha. Hur som helst så är de i alla fall gifta med varann. Konstigt. Alla patienterna är visst gifta med personalen. Är de? Ja. Ni är ju gift med föreståndarinnan. Yeah. Ja, men om man säger det så är det naturligtvis så. Kommer ni ihåg hur länge ni har varit här? Va? Kommer ni ihåg hur länge ni har varit här? Nej. Men ni har det bra. De är snälla mot er. Jo, de är snälla här. Och det där, var det en annan patient? Nå, det där, det var doktorn. Det där ja, nu kan du bara. Nu går det bra att komma och träffa maken. Tack, men nu börjar jag bli orolig för doktorn. Vilken doktor? Hur många har ni? Ja, det är fullt. Den här verkade berusad. Oh, då måste det ha varit doktor Glas. Är han berusad? Nej, oh, nej, snälla frun. Han dricker inte en droppe. Nej, det är nerverna. Han har någon sån här mental blåskatarr. Hur får man så? Ja, han har råkat ut för fruktansvärda saker i Alaska. Ja, det var det, ja. Mm. Med en isbjörn. Aj, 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 aj. Isbjörn. Den var bra. Jag trodde jag hade hört allting, men den var ny. Lilla herr Ström, försök bara koppla av och gå och lägg sig. När kommer du då? Stackars syster, ni har det inte lätt. Nej, jag ska se till att han får sin behandling så snart som möjligt. Så kan syster leda ut fru Kaneborg nu till maken. Han ligger i flygande, syster. Vi kan inte missa honom, han hörs på klinket. Men älskling, du måste hålla på sådär. Man måste väl muntra upp folk lite. Såg du inte hur förfärad kärringen var? Jo, jag tycker bara att det är så rörigt som det är ändå, förstår du? Ja, det kan jag verkligen hålla med om.
ingenting. Det var bara en halvtimme sedan som jag låg där inne i gästrummet. I den där tältsängen som är så smal så man måste kamma mittbena för att det ramlar ut. Där inne låg jag och väntade på Bermuda-reprisen. Ja, jag förstår, lugn bara. Den kommer. Det har bara varit så himla mycket med Lotta här hela tiden. Ja, vi skulle inte ha släppt in henne. Nej, vi skulle inte. Först kommer hennes galning till man. Sen kommer hans första fru. Och möjligt ännu knäppare. Och inte nog med det. Sen kommer din mammas skitpackade läkare. Ja, det är mycket. Jag håller med dig. Men du vet, Lotta, det är ju min bästa väninna det. Ja. Men måste hon släpa med sig till Torhus? Nej då. Du, imorgon då ska de vara väck härifrån, varenda en. Lita på mig nu bara. Ja, det får du fixa. Det är i alla fall jag som betalar hyran. Ja, du kan slippa dem i Nej! Det börjar igen. Förstår du inte ont detta gör? Jo. Hur detta smärta? Hinka inte så förbannat. Jag syftar på Sissi här. Ja, men gå och lägg sig, doktor. Nej, jag går inte ett steg. Nu ska vi reda ut detta. Lugna sig, doktorn. Kom här, ska jag tala. Bort med tassarna, doktor. Jag är ingen doktor! Hallå. Nu var ni bra snabba där. Nej. Jag är ingen doktor! Swish! Jag är veterinär! Veterinär! Men du, då är det inte att undra på om din mamma överdoserar ibland. Ja, men håll käften nu, Allan lille. Sissi-moi. Det där har vi hört. Lugna sig, lilla doktorn. Jaha. Det är min fästman som står här. Va? Allan, res dig så doktorn ser hur sned du är. Det är Allan. Va? Allan. Det var sista droppen. Jag är det släppte det. Ja, det är det. För allting känns så meningslöst och hopplöst. Vad fan säger i världen med händer? Var kan jag tvätta mina händer? In genom sovrummet bara, doktorn. Rakt fram. Rakt fram. Ja, men sovrummet, det var ju faktiskt på det hållet. Ander! Wow! Och vad har ni två ihop då, Flaxis? Vi? Absolut ingenting. Har han undersökt dig då? Nej, men gud vad barnslig du är, Allan. Jag är säkert det då? Ja, men lilla gubben. Det är väl klart det är säkert. Det är ju mammas läkare, inte min. Han är ingen läkare där. Han är ju veterinär. Åh, gud vilken chock det blir för mamma. Du vet, hon har alltid haft sånt förtroende för honom. Nu har jag träffat min man. Han skulle vilja ha lite kaffe. Vem skulle inte vilja ha det? Kan du sätta på, Allan? Kaffet. Jag ser kaffe. Han behöver mycket uppmuntran, va? Oh, ja, det gör han verkligen. Men det finns ju gränser. Men är det inte svårt att veta hur långt ni måste gå? Ja, jag tycker man vänjer sig faktiskt. Det gäller väl syster Charlotte också? Oh ja då, hon är mycket kompetent. Hon har uträttat underverk med min man. Jasta. Just nu ger hon honom massage. Oj då. Jag tror jag ska gå och titta till det hela kanske. Tänk, syster måste hålla sin hand över allting. Ja, det är lätt att tappa greppet, ursäkta mig fru. Ja. Skärpta nu, Sten. Tänk bara på att du är en veterinär. Jo, visst. Ah! Va? Känns det bättre nu? Inte mycket. Ursäkta mig bara så här, va? Men vem är ni? Kommer ni ihåg er senaste patient? Lite svagt. Det är min Henning. Henning? Ja, det var den där labradoren med bortorna.
Nu förstår jag inte riktigt. Jag ser inte det, nej. Det kanske var den här lilla skotten med benskada. Ja, benskada stämmer. Men han är inte skotte, han är från Lidingö. Han arbetar med reklam. Ja, visst. Han var med i den där reklamfilmen för hundmat. Boom. Ja, det är möjligt att det var de som gjorde den. Ja. Säg mig, vad tror doktorn? Kan det vara brutet? Nej då, bara en spricka. Det var ju en fisk. En fisk! Ja, just det. Ja, det var den där lilla guppin som hade fått pinnan i kläm. Nej, det var en torsk. En torsk? Ja, han trampade på den. Ja, ta med den imorgon så ska jag titta på den. Hörrni, varför ska ni titta på en torsk? Va? Det är ju min man som är skadad. Är han inte riktigt fisk? Nu undrar jag om vi inte missförstår varann. Det undrar jag också. Och detta skulle hända just idag när jag väntar 14 personer på middag. Vilken soppa! Min man skulle ha kommit och hjälpt till och så fick jag ställa in alltihop på min födelsedag. Ha den äran! Tack! Hörde ni? Ja visst, ni sa tack. Nej! Det ringde! Ja, så det. Jag undrar om de hör. Va? Syster! Syster! Nej, de håller nog på med min man. Det är bäst att ni öppnar. Det kan ju vara en patient. Ja, en guppi. Var är han? Vem? Min man! Det vet jag inte. Det vet ni säkert. Jag har nämligen låtit skugga honom och fått reda på att det här är honom ut. Jag skulle inte förvåna mig om det är han besöker. Slampa! Hör ni nu? Vem ni är har jag inte en aning om. Men detta råkar vara ett sjukhus. Skitprat! Tror ni mig död så fråga honom. Men snälla ni, jag försäkrar er, det är sant. Jag är här på besök, min man har brutit benet. Tror ni att jag har rest hela vägen från Hudiksvall för att bli tutad en sån smörja? Va? Jag vet att jag har fått vänta att du kan gå, men han vill inte ligga still, han trillar ner. Vem är ni? Mitt namn är fru Ström. Och vem är ni? Det här är föreståndarinnan. Ja, just det är föreståndarinnan, ja. Som förestår vården. Ja, nu är doktor Skalén nästan klar med hjärttransplantationen. Oh, tack, syster, det är något han behöver just nu där ute som jag får hjälpa till med. Ja, en donator. Donator? Donador. Dator ska det ju vara förstås. Ja, det är ett modernt sjukhus det här. Ja, visst, vi har allt på datan. Tack, syster. Gå tillbaka till operationssalen nu. Doktor Glas, han är här och blir väldigt orolig om han ser syster här ute. Det är fruktansvärt överansträngd. Ja, när man är så där överansträngd så märker han ingenting. Ja, vad kan jag stå? Det är det här. Vad kan jag göra för dig, fru Ström? Tala om för mig vad min man har för sig här. För att jag vet att han går hit och låtit skugga honom. Han kommer naturligtvis hit till sin behandling. Och vad är det för fel på honom då? Jag kommer jag med kaffet. Allan! Greta!
fatt med stackaren. Ja, han kommer att bli mycket bättre. Vad vet ni om den saken? Föreståndarinnan och jag har diskuterat fallet. Hur understår ni det? Och diskutera min mans tillstånd. Jag kräver att tala med läkare. Han är där. Nej, väck honom inte för Guds skull. Han är kolossalt utarbetad. Fru Kaneborg, gå ut och håll maken lite sällskap här nu. Han tror att han har ett harem. Vem tror att han har ett harem? Ja, det är hennes man. Lyssna inte på henne, hon har fått knäpp. Hennes man har åkat ut med bilder. I Nya Guinea eller Nya Zeeland eller i Nya Köping. Eller är det Växjö kanske? Du virar, Allan! Du är svärtorna! Varför har du aldrig sagt att du bor hit? Nej, det förstår jag, frun. För det är behandlingsformen, den är väl lite ovanlig. Uh-huh. Ja, vi använder naturmetoden här. Är det någon form av massage? Ja, det är massage. Så är det irisdiagnostik och zonterapi och akupunktur. Kvacksalveri! Sånt där borde förbjudas! Ja! Yeah. Och det var därför jag inte vågade säga någonting till dig, för då hade du bara sagt så här till mig. Allan! Det där, det är ju att kasta pengarna i sjön. Ja, det är precis det du gör. Och det här ska föreställa läkaren. Väck honom inte! Gud i himlen, fru. Han är trans. Han har kontakt med de läkande andarna där uppe. Ja, det verkar han lyckats med bra. Nu är doktor Schartén klar med skalltransplantationen. Förlåt, jag menar tvärtom, syster. Ja, det gör inget, det är syster. Så, får jag presentera min kollega här. Det är syster Charlotte. Och det där är fru Ström. Är det syster som har behandlat min man? Ja, det är jag och föreståndarinnan. Mm. Har ni stuckit nålar i honom? Ja, du menar fru akupunktur nu, syster. Oh ja. Det verkar inte ha gjort någon som helst nytta. Mm. Han har ju hemska plågor, stackaren. Ja, men jag har inte fått någon behandling än. Skulle man kunna få se hur behandlingen går till? Nej, tyvärr. Ta ju patienten till behandlingsrummet då. Ja. Nej, det gör så fruktansvärt ont här. Kan ni inte göra det här? Här? Tyvärr så är alla nålar upptagna, frun. Går inte med en vanlig stoppnål? Nej, jag har inga vanliga stoppnålar att tillgå här, frun. Men det har jag. Det är här, Greta. Varsågod, sprillans nyköpt idag. Ja, men lilla frun, det är en akupunktur. Klinik, ingen syjunta. Nål som nål, sätt igång nu. Okej då, det är man. Nej då. Jo då, vill hon ha en demonstration ska hon få en. Sätt igång, syster. Ja, ska ske, syster. Nej då. Nå, vad väntar syster på nu då? Ja, att maken ska ta ner byxan. Då måste hon fan vänta då. Det får hon inte alls, det är så syster hit med nålen. Kan vara så att jag må ha handen. Det gick. Det är ett under som har skett. Ta mig fan, det verkar ju fungera. Klart det fungerar, aldrig slagit fel. Är det fest? Ligger folk! Somna om, doktorn! Allan, kom nu Allan, nu åker vi hem. Nu med samma. Ja visst, gå och hämta dina grejer. Nej, vänta, jag är inte färdig behandlad ännu. Jo! Du kan ju komma tillbaks, jo. Du kan ju få hur många behandlingar som helst, jo. Oh. Ett väldigt klokt beslut, fru Ström, tog jag. Ja, jag är min man. Jag tror han är stark nog att flytta. Jag ser han det, ja. Återbesök? Ja. Ett ögonblick, ska jag titta efter patientliggaren var det här. Jag skulle kunna komma på fredag eftermiddag. Fredag? Så här kan det vara fredag eftermiddag. Ja, just det. Ja, men det passar ju alldeles utmärkt.
Ägg anländer 16:30 då. Tack för det, syster. Tack, syster Carlotta. Jaha! Då är jag klar. Då tar vi och sticker, lilla mamma. Ja. Jaha, det är mamma. Då förstår jag. Tänk att jag undrar just vem ni var när jag klev in där. Lilla mamma. Det är väl underbart att få träffa lilla mamma efter så här lång tid. Lilla mamma. Jag säger, jag borde ju faktiskt ha känt igen er med samma, men ni är inte särskilt lik Sissi ändå, måste jag säga. Ja, varför skulle ni vara det, men jag tänkte att min mamma är inte lik mig heller. Nej, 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 hon är inte lik pappa heller. Nej. Tänk att det är knappt som man kan tro att de är gifta faktiskt. Men det är de. Båda två. Med varann till och med. Hej lilla Maggan. Jo, en sak till bara. Har ni något skoj i kyrkan nu för tiden? Och han påstår att jag är full. Ja. Henning! Ja. Vad talar du om? Ja, Maggan, det var... Det är hjärnskakningen, fru. Alltså, tankarna följer med bandaget runt. Ja. Det där behöver du inte förklara för Maggan. Hon har samma problem med hatten där. Hjärnskakning? Ja, jag har åkt på minnesförlust också, du. När fick du det? När fick jag vadå? Allan, kom nu. Nu ska vi köra hem. Vi har en lång bit att åka. Tack så hemskt mycket och adjö. Adjö då, Fristrum. Adjö. Adjö, Herrström. Kom snart tillbaks. Ska vi få tacka för all den kärlek som har kommit mig till del. Jag vill också passa på att tacka för den fina servicen, den goda maten, jag som egentligen inte gillar dig. Och jag är säker på att kommunen... Håll knappen, Allan! Syster längtar säkert efter sin säng. Vem gör inte det? Himmel! Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Tack, Lotta. Ja, men herregud, vilken kväll. Jo, du. Nu var du på att se hur jag har det. Tack du, det har jag. Men du, jag tror jag föredrar att vara gift. Ja, till och med den här. Kom nu, lilla gubben, det är läggdags. Lotta, vad gör du här? Hon har kommit tillbaka till dig. Va? Allt är glömt och förlåtet nu. Men vänta, du är för sent nu, Lotta. För nu ska jag flytta upp med lilla Sissi. Det ska du inte alls. Ja, så ska jag inte det. Men vänta nu, Persson. Slåss inte om mig. Vi kan väl liksom dela på mig. Okej då. Jaha. Lotta, du får ta de första 20 åren. Nu går jag och hämtar champagne. Och nu går du och lägger dig här. Ska jag det? Mm. Ja, okej. Men nu, innan jag faller i totalt koma, du. Då skulle jag bara vilja säga så här. En sak jag inte fattar. Varför är du så himla snäll mot mig? Nej, det fattar inte jag heller. Nej. Men det är väl en gammal vana. Ja, det måste det vara. För jag är ju egentligen en förbaskad knöl ju. Ja, det är du. Ja. Jag förtjänar inte din kärlek. Nej du, det gör du inte. Nej, och inte Sissis heller. Ja, säg inte det. Säger du det? Skunta? Nu börjar det igen. Ja, det var det fullsatt igen då. Skål för äktenskapet. Skål för det fulländade äktenskapet. Ja, jag känner mig
som en nyktergal. Att vara med om slik kampanj, det är förtjusande. Och om man säger slik kampanj, det är förtjusande. Ja, det är helt i sin ordning, frun. Vi har personalfest. Södra östra Sverige får 10-15 grader. Rapport klockan.